Hej och varmt välkomna till Vision Sverige, Sverige Live. Och ikväll så kommer vi att ha lite annorlunda gäster. Jag har inte gäster fysiskt på plats, men det är det som är så häftigt med tekniken idag. Att man kan liksom nå ut nästan överallt i världen och liksom finnas här i rutan tillsammans. Så det är faktiskt väldigt, väldigt häftigt. Men idag så kommer flertal faktiskt att besöka oss i skärmen här. Gaudat och Zoran, Marco Strömberg, Rickard Lundgren, Silvia Martini och Sofia Rudén och även Ketty Demeter. Så vi blir ett gäng som kommer att samtala ikväll och det är jätteroligt att du är med och tittar. Skriv gärna vart du tittar ifrån och om du även har frågor faktiskt så är det bara att ställa dem så. Svarar vi lite grann under kvällens gång. Tycker vi bara kör igång. Jag tror att jag har min tv-chef och min kollega som är uppkopplade redan nu. Ska se om de hör mig. Hej på er! Hallå, hallå! Hej, hur mår ni? Ja, väldigt bra. Ja, ni är ju kända ansikten här på TV Vision Sverige. Alla vet vem ni är. Zoran, du är ju väldigt omtyckt och känd i Göteborg. Över hela Sverige. Alla tittar ju på Vision Sverige när du är med. Och Gaudat, alla vet vem du är. Och det är det som är väldigt, väldigt spännande ikväll där, Zoran, att vi har vår fantastiska tekniker som är också är väldigt flink programledare, Edoxia Botros. Så vi gläder oss att ha dig med. Och inte bak kamera, men föran kamera. Ja, jo, tack. Det är alltid lite utmanande. Vad säger du? Det är så fint samarbete mellan våra tekniker och det är, när det blir dags så blir man även programledare. Så vi är jätteglada att du är ju framför kameran just nu, Edoxia. Ja, men tack så mycket. Tack. Tack så mycket för att ni gör mig välkommen till det här. Ja, härligt. Men ikväll så ska vi faktiskt prata om alltså, själva kanalen. Hur man har liksom startat det här och hur alla programledare har kommit in, vad som har hänt på vägen och så vidare. Men jag tänkte ställa första frågan till Gaudat. Gaudat, vi vet att du är lite galen av dig. Vad fick dig att tänka att göra det här i Sverige? Jag menar, många vet ju att du startade i Norge. Men hur kom idén att starta det här i Sverige då? Det startade med en kallelse. Vi fick väldigt god vår grundare Jan Hanvold. Han fick ett år och det är att vi skulle missionera i Sverige eller det var väldigt konkret profetisk handling för det vi hade något att göra med i Norge, men vi fick väldigt konkret ord att vi skulle gå mot öst. Det är en historia, bibelhistoria, att profeten säger till konge öppen vindu och skjuta mot öst. Och det vi följde att detta var en kallelse till oss till att göra det. Men när vi startade, vi prövde 2010, men det gick inte. Och vi prövde igen 2015. Och det var, vi hade inte den 5-årig plan att vi planlagt och hade kontakter och sånt. Vi måste bara starta och finna vägen som vi går, som du säger. Och det som var väldigt intressant att när vi startade, Vi startade kanalen på satellit på Astra satellit i 1 mars 2015 och vi hade nästan 95% av programmen var på engelsk. Vi hade inte något svenska programmen och vi hade lite kontakter och i löpet av första 2 år vi måste bara reformat hela konceptet. Och jag fann mig in i situationen att jag måste börja och resa till Sverige och bli känd med folk och pröva och fiska. Är det någon för oss i Sverige? Men det som kom till mig väldigt konkret att den kanalen är en missionkanal till hela Sverige. Och inte bara till svenska folk men också till ny landsman. Och det kom lite och lite att starta med. Vi har fått vi egentligen hade studien våra i Norge första 2 år och då vi började fly folk från Sverige till Norge och laga programmer och det var lite svårt, det var lite tomt vind. Men det var den etableringsfasen 3 år, första 3 år vi kallade dem
alltid när vi snackar om det, de ökna åren som vi har bara en känsla, vi har en kallelse, men vi hade inte pengar, vi hade inte kontakter, vi hade bara en vision, men vi hade inte detaljer, hur kunde vi göra det? Och det startade med nya hopp eller nya gvinst när vi bestämde i 2018 att flytta studio från Norge till Stockholm. Och då jag kom och besökte dera i Stockholm och besökte pappan din, pastor Mersin Potros. Och kom med en idé, kunde vi ha vår första studio tillsammans? Och han var gärna nog till att säga ja. Och då vi bestämde att flytta studierna till oktober 2018. Och det var det första gången vi bara sände från Sverige, från Stockholm. Och då vi klarade att rekrytera dig i Doxia. Till att vara vår första regi, eller svensk regi. Och då vi började från där, och det började att växa och växa och växa. Vi kunde snacka hela kvällen om hur det växte från 2018 till nu i 5 år. Men i de 5 år, då vi upplevde en stor favör och en stor gudomlig koppling med många programledare. Zoran kom i bilden, Henrik kom i bilden, många av de andra som kom i bilden. Och det började bara att öka och öka, och nu vi sitter med nästan 25 programledare i 3 olika studier och vi når i tusental av människor. Så den historia, äventyrhistoria, har varit fantastisk för mig personligen. Jag upplevde Guds favör och Guds kallelse till att bara gå på vattnet och göra massa gärna idéer, massa crazy idéer. Men det har varit en väldigt profetisk, väldigt konkret och har många massa historier ikväll. Om Gud bara leder oss, att vi må bara gå på vannet och för vi drunknar, Gud bara kommer in och rädda oss och starta något nytt eller koppla oss med riktig folk eller vi ser folk bli frälst eller ser folk bli helbredet. Så det har varit för mig det har varit en stor glädje. Det är mycket jobb, det är mycket action, men det är också många relationer. Det som är nyckeln av som Sverige är, det är många, många relationer. Ja, exakt. Jag kommer strax komma in och fråga min kära kollega Zoran också. Men det jag verkligen skulle vilja bara liksom lyfta upp här, det är att ikväll så kommer vi prata om innebörden och varför det är viktigt med media idag. Alla sitter med sina telefoner och plattor och allt vad det är. Och hur viktigt det är att man också utvecklas i sitt sätt att evangelisera. Förut så stod man ute på gator, vilket man fortfarande ska göra, och det är jättebra, men att vi behöver finnas där på alla plattform, och det ser vi ju utvecklingarna i det. Och du även nämnde Gaudat, att det blir så stora kontakter med människor, olika församlingar och olika pastorer och olika liksom evangelister och så vidare kommer samman under typ ett och samma tak. Det är fantastiskt. Sådan. Ja, jag tycker det är så underbart att jag tror att vi har lite problem, tekniska problem på Facebook. Det finns ingen bild och det hackar, säger de. Så vi får kolla med tekniker och med regi vad vi kommer att göra. Men jag är både uppkopplad på telefonen och på Facebook och jag ser att det finns ingen bild där. Okay. Men vi kanske ska gå. Vi gör så här, vi går till en sång, så återkommer vi alldeles strax tillbaks. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser. Via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg. Så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten.
När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Så där, och nu hoppas jag att det funkar bättre på Facebook. Vi hade lite problem där med en box. Men jag vill säga varmt välkommen till dig, Rickard, som tittar in här från Mariestad. Och Maggan från Mariestad, du är med. Och så har vi Anneli som även kollar från Kalmar. Skriv gärna vart ni tittar ifrån. Jätteroligt att ni gör det. Och som sagt, om ni har böneämnen, frågor, ställ dem på chatten här. Så är det ganska roligt att bara få läsa och kommunicera med er. Jag ska se här om jag har min tv-chef och min kollega kvar. Ja, här är ni. Så nu funkar det här lite bättre i alla fall. Vi avbröt dig där, Soran. Skulle vi fortsätta där med det du höll på att säga? Jag har glömt frågan, om jag ska vara ärlig. Ja, det är helt okej. Nej, men jag vet inte om jag ställde den frågan, men jag kan ställa den frågan nu då. Varför tycker du att Vision Sverige är alltså viktig? Och vad har den för roll i samhället? Varför ska den finnas? Vad tror du att den liksom bär med sig för nytta av den erfarenhet du har som programledare? Jag kan säga så här att vi börjar från andra hållet. Okay. Från igår. Jag var ju och predikade i Västervik igår. Mm. Och jag letade efter Pingstkyrkan och så plötsligt så ropar en man: "Hej Soran, letar du efter Pingstkyrkan?" "Ja, ja visst." "Jaha, ska du, hur känner du mig?" "Jag tittar på Vision Sverige." Okej. Okay. Så när jag kom till kyrkan, alltså Jesus, jag blev så överrumplad. Alltså det är ju människor som hälsar på oss, kramar mig. Mm. "Tack att ni finns, tack att ni sänder live. Det gör så mycket för oss." Och jag bara, du vet, ja. det blir ju så här vid dörrarna, där vi är entrén. Och sen kramar de mig och tack, tack, tack. Så många kramar, så många tack. Så det vi gör, det är ju, alltså, det finns ett värde i det vi gör. Även om det kostar pengar, även om vi trampar i djupvatten, även om det är mycket jobb. Men när man går ut och möter folk, då blir det ju så mycket glädje tillbaka. Så gick jag upp på predikstolen och så innan jag började predika så frågade jag, vi var ungefär 60 personer, hur många som tittar på Vision Sverige? Och det var nästan hälften, om inte mer, som reste upp handen. Men det är en sak som jag förstod igår och i flera andra församlingar. Det är ju att medelåldern är ju 50 och uppåt som kollar på Vision Sverige i regel. Så vi måste fånga den här yngre generationen. Och det är det som jag brinner nu för. Jag såg det i flera församlingar så jag tänkte kolla och prata lite med Gaudat om det. Att vi måste hitta vägar för att hitta till ungdomar. Det är ju det som är fantastiskt. Men det bortsett från det, Edoxia, det är så många människor som är så tacksamma. Ja. Och när vi går tillbaka till det här flytten från Norge till Stockholm 2018. Och så det är en stor process. Men det var bara en studio i Stockholm och sen blir det Göteborg och Stenungsund och Göteborg och sen var det Norrköping och det var några programledare, nu är vi 25. Tänk att Gud verkligen välsignar oss. När vi lyfter upp hans heliga namn så välsignar han oss och det kommer komma fler folk och vi kommer att nå både unga människor och äldre. Och det kommer bli så fantastiskt. För jag vet att Gud är med oss. Vad vi än gör, så säger folk: "Tack att ni lyfter upp Jesus. Tack att ni ber för folk." Och det ska vi aldrig sluta. För det är den andliga styrkan som ger oss, som hjälper oss. När vi ber, när vi lyfter upp folk, när folk blir berörda, när den heliga ande rör vid människor, då är man så tacksam och då vill man ge och välsigna kanalen. Vi har sett det när vi har olika kampanjer att folk vill ge och det är ju också väldigt viktigt att man glömmer inte att man ger till huset.
Jag har haft några program nu med de här pastorerna, Ett hjärta för huset. Och jag tror att det är väldigt bra uttryck att i huset så måste det finnas pengar för att köpa allt som behövs för att alla andra ska få det bra. Ja, precis. Ja, ja men helt underbart. Det han, ja. Jag tänkte bara säga en sak här. Zoran, det du bär på hjärtat, det har redan börjat spåra ut här. Men det kommer vi prata lite längre fram om med Marco Strömberg. För att det är faktiskt på ingång nu med massa ungdomar som ska börja och nästan ta över. Men så att det du kände, det har redan Gud liksom lagt på flera hjärtan. Och jag vet att både vår tv-chef kommer att prata om det här och även Marco som har bärt på det här nu. Men helt fantastiskt, Zoran, det är ett vittnesbörd att liksom se hur människor liksom reagerar när de ser dig och att de visar som tacksamhet att kanalen finns. Och det är så här, kanalen står ju på flera pelare och alla gör ju sitt och det är så fantastiskt att vi får nå ut på det sättet. Gaudat, ville du säga någonting där? Ja, jag bara, vad Zoran säger, hjärteförhuset, det är så viktigt och vi jämmer det att den uke vi är inne där, vi må satsa på huset, vi satsar på Albanien med 500 ryggsäck och sko och med 30 vespis och 45 familjer ska ha, massa pengar vi sänder ut till Albanien, men också vi må passa på huset, att huset får det trängs så vi kan fortsätta som många svenskar ser på kanalen. Jag ville bara säga det väldigt tydligt att ja, vi behöver runt 300 000 till att bara ha den kanalen gå i den uka så för 20 september. Och de pengarna är väldigt lite för vi har många människor som står med oss och bygger kanalen. Vi har en med Nehemjas mur så folk bara ger och sänder folk pengar till muren. Och så vi har med Gideonitter och det är 300 så kan ni 1000 kronor var. Så vi vill bara uppmuntra er ikväll medan vi snackar om alla de fantastiska historier. Ge en gåva till Vision Sverige. Och varför vi är så frimodiga för det? Ja, för vi tränger studio, vi tränger satellit, vi tränger arbetare så budskapet kan gå ut till många människor. Så många sitter helt många andra många städer, de hör evangeliet och hör Guds ord. Och vi vet att det bär frukt. Så därför vi är så tacksam för alla som ger. Och vi hoppas att ikväll också du kan vara med och ge en gåva, en konkret gåva till Vision Sverige, hjärte till huset. Det kan vara 500 kronor eller 5000 eller 500 000. Och jag kan bara fortälla många historier att vi bara ber och ber och bara Gud i sista minut folk bara ge och då vi klara att göra och klara månen och klara och genomföra de jobben. Visst det är någon i den kanalen, det är mirakel att vi upplever mirakel efter mirakel efter mirakel, att folk bara blir minnet. Jag huskar väldigt gott det också, en bara bestämt att ge 10 000 kronor i en repris i mitt platta. Och jag sände han medling att är det något speciellt att du bara ger pengar mitt på natten? Han sa nej, Gud minner mig att jag ska lika vara ärlig och jag ska ge och investera i Guds rike. Det är fantastiskt att folk bara gör det från deras hjärta, kärlighet till huset. Och hjärta till huset, det är god ord med dig Zoran. Helt fantastiskt. Får jag dela ett litet vittnesbörd? Jättegärna. Ja, det var så fantastiskt. Jag är på väg till Västervik igår och så tänkte jag kör förbi Jönköping och då vet jag att min broder Admir bor där och jag tänkte kolla med honom om han kan följa med mig. Men han kunde inte och så säger han, du, men jag har en vän, en broder, en syriansk kille i Västervik som älskar Jesus men som kanske har inte varit så nära honom. Så besök honom. Och han gav mig numret och jag tänkte, okej, hur ska jag hitta honom? Ah, hitta den finaste restaurangen där i Västervik. Och jag visste inget namn, ingenting. Jag bara parkerade min bil och tänkte, så gick jag till första restaurangen och det var stängt. Så kollade jag, men jag ser en restaurang, väldigt flott vid havet där. Så gick jag in och kollade och så, Elias där. Jajamän, Elias kom. Och då kom en kille i 40-årsåldern. Vi började prata
Och Gud sa till mig om honom att han är ju en Sackeus. Han var ju inte så kort till växten, men han var lång. Men han var så nyfiken på vad Gud ska göra. Och Gud sa att du ska komma nu till mitt hus och jag ska komma med mat, för jag vill ha fest med dig. Och jag ser att hans ögon har börjat få lite tårar i ögonen och hans hjärta börjar bulta. Och jag sa, kommer du till kyrkan nu klockan 4? Och så säger han ja. Och kvart i 4 så kommer inte bara han, utan hans fru och en väninna kommer. Och efter mötet, när jag bad, när jag smörjde dem med olja, så tog han mina fingrar när jag kramade honom, och så han tog så här och smör mer, för Gud har rört vid mig. Och jag är inte samma person som bara för 2 timmar sedan. Och det var så fantastiskt att på vägen kan Gud öppna någonting, en liten tanke, och så utvecklar han det tanken med en annan person som ger en annan infallsvinkel och en annan person som kommer in i bilden. Och jag förstod att det var ju verkligen en mening att jag ska komma bara för den här killen, den här mannen som är så framgångsrik i världsligt, men som kanske behövde lite mer push för att komma närmare Jesus. Och det fick han igår, tack vare en tanke i bilen och Admirs agerande. Han fick numret, jag gick dit, och det blev ju som en kedjereaktion. En plus en plus en plus en plus en, va? Och så hände detta. Fantastiskt! Tårarna, hans fru kom fram till mig och ville ha förbön. Väninnan kom fram till mig. Tack Jesus! De är ortodoxa kristna, men de gick till pingstkyrkan och prisade Jesus tillsammans med oss. Så det finns inga barriärer i Guds församling. Vi får sluta tänka de här barriärerna mellan oss kristna, utan vi får hålla oss tillsammans. För när vi börjar älska varandra på riktigt, då kommer världen att tro på Jesus, säger han själv. Så det var ett litet vittnesbörd. Jag berörde mitt hjärta så mycket. Jag såg att bara några små saker som man gör för Jesus och för människor kan öppna för så mycket. Det är helt fantastiskt. Alltså Fantastiskt. vilket vittnesbörd. Och jag tänker så här, Vision Sverige är ju, det är inte bara det som sker på skärmen, verkligen. Det är alltså så långt ut, utan du vet, du får ju träffa folk på gatorna och du får vara med ute på församlingarna och så vidare. Men även där, att när folk skickar in sina böneämnen, så ber vi för dem och de skickar tillbaka och säger att de har fått bönesvar. Alltså det är som att det är en jättestor familj där vi tillsammans får tjäna Gud, tillsammans tjäna varandra, tjäna de som tittar. Det är helt fantastiskt, det är så kul. Och jag fick precis information här att det är någon som har gett 1 000 kronor ikväll nu. Det är vi jättetacksamma över. Och det är det här som är grejen, att media och liksom det här TV och allt vad vi håller på med kostar ju pengar. Det är bara så. Men jag tror att Guds rike är så rikt. Och jag tänker på att om man, som Gaudat sa här innan, en man bara kände mitt på natten att han, Gud talade till honom, och då gav han. Och det är det vi känner att vi frimodigt kan liksom säga, ja, men så in i den här kanalen. För att det vi gör, det är att de där pengarna hamnar inte i våra fickor, utan de pengarna går rakt in i det här arbetet. Att få evangelisera Jesu namn ut till det svenska folket och även de andra språken som vi har. Vad vill du säga, Gaudat, Ja, men, innan vi ja, går över till en låt? det som är väldigt viktigt att huska, att när vi startade från Sverige, folk sa till oss, nej, det funkar inte. Svenska folk behöver inte kristen TV, så för TV, det är, och det är mycket lättare att starta kristen TV i Indien och Afrika, där folk kan ge pengar, sända pengar till Afrika och starta kristen TV. Vi tränger det i Afrika, vi tränger det i Indien. Men kom till Sverige, nej, det är sekulär samfundet, det behöver inte, ingen ska höra på det. Men det som skedde,
Vi har fått hundravis av folk som ser på kanalen. Tusenvis av folk som bara deras liv förvandlat genom kanalen. Så vi är så tacksamma att vi hörte icke på dålig råd eller på dålig advice från andra som experter säger Sverige behöver icke kristen TV eller Sverige behöver icke evangeliet. Det Sverige, hvis det är någon Sverige behöver idag, det är icke pengar, det är icke sekulär TV, det är icke filosofi, det är kristen TV, det är budskap av evangeliet som går ut i luften på allt möjligt, hus och mobiltelefoner och allt, och kommunicerar evangeliet. Så jag är så tacksam med alla de svenskar som hör på kanalen, som ser kanalen som är deras hem, som kan bara höra evangeliet. Och vi är tacksam för alla de givare. Vi har nästan 2500 människor som gav i fjol till Vision Sverige. Detta är fantastiskt. Så vi är så tacksam att vi är inte alene. Vi bara inte bygger på i Norge. Nej, det är i Sverige med svenska hjärta till kanalen. Det är många som ger med glädje och vi är så tacksam för det. Så jag vill bara uppmuntra dig till att vara med. Och jag vill bara tacka de som allerede gav idag. Bara igår vi är färdiga med Albanien, men idag får vi inte att ge till Vision Sverige. Det är Winchi 100 kronor, Ingele 300, Birger 1000, Ingegard 500, Henry 500 och Anna Charlotte 2000 och Mai vår finns det riktigt 1000 kronor. Tusen tack för någon kan bestämma att vara gudinitter och ge 1000 kronor och vi tränger 300 av dem. Och någon bestämmer att skriva Nehemias mur och skriva en sten. Och vi är så tacksamma för 500 kronor det sten med Nehemia. Eller 1000 var en av de gideoniter. Och Zoran, du hade den idén med gideoniter och brant för det, eller hur? Absolut. Jag tycker att 300 personer som var runt Gideon, de besegrade en armé på 120 000. Men de behövde inte göra så mycket, utan Herren sa, var trofasta, lita på mig, så ska ni bara stå stilla och jag ska kämpa och utkämpa fighten. Nu behöver vi dessa 300 fantastiska människor och jag har hört, jag har fått några underbara historier och väldigt många som var glada. Så 300 gideoniter, 1000 kronor i månaden, det här har varit perfekt för att göra ha en armé med oss som bygger på det här ekonomiska stödet för Vision Sverige. Jättebra. Och det är dock, jag måste bara säga någonting fort. Det vi ser, alltså du bör inte investera i dålig jord, det blir dumt. Du bör inte investera i falsk bank eller i falsk investering för att du tappar pengar. Men hvis du investerar i god jord, det kan 10 gånger mer och 100. Jesus sa att det är 30 och 60 och 100 folk. Och det vi tror på att när du investerar i Vision Sverige, du investerar i köler som blir frälst. De svenska, arabere, farsi, somalere, folk blir frälst över hela Sverige genom kanalen, och det är för detta vi, det är god jord, folk får evangeliet, bygges med Guds ord och också blir frälst. Och det är, vi har historia till historia att folk bara deras liv förvandlat genom kanalen. Så därför, vi står där och vi är så glada att vi, Gud valde oss till att vara en del av denna visionen, Vision Sverige, nå dem med evangeliet. Det är bara Jesus som är hopp in i Sverige, eller hur? Amen, det är bara Jesus som är hoppet. Jag kan ju bara säga så att någon har också skrivit så här, TV Vision Sverige betyder väldigt mycket för mig själv och för många andra. Så tack så mycket att ni finns. Så roligt att få höra och få läsa de här kommentarerna. Som min chef här sa nu, var med och så in i Guds rike i ett god jord och du kommer se resultat inte bara för dig själv men även för Sverige. Vi får se att människor får möta Jesus på riktigt. Nu går vi över till en lovsång och vi kommer alldeles strax komma tillbaka. Vi på Vision Sverige är angelägna om att få ett varierat innehåll för dig som tittare. Fader, rör vid dem nu. Betjäna andra. Gud är ute efter människor. Jag kan också bara verkligen ta del av det som händer. Nu har du möjlighet att bli partner med oss. Var med och nå ut till tusentals människor varje dag med evangeliet om Jesus Kristus. Sverige ska bli frälst.
Detta nyligen för TV Vision Sverige. Gud välsigne dig. Så där, välkomna tillbaka. Det är så fantastiskt att få höra de här vittnesbörden som både Gaudat berättar och som Zoran berättar och fått vara med om. Som sagt, det är inte bara en tv-kanal där vi bara sitter här i de här sofforna i olika studior där vi bara intervjuar folk hela tiden, utan tanken är att vi hela tiden ska få komma ut med evangeliet till det svenska folket och beröra människors liv och förmedla evangeliet till det svenska folket. Och sen är det ju så här också att man får komma ut på olika ställen och träffa alla er som tittar på Vision Sverige. Jag tror att jag har en till kollega som ska vara uppkopplad nu. Ska se om han är redo, om han hör mig. Både och. Jag är redo, i alla fall. Ja, tjena, tjena Marco. Tjena, tjena. Hur mår du? Det är bra. Kul att se dig, att vi inte spelar in hotspot. Vi brukar alltid spela in och tekniken när jag spelar in, så att det är kul att se dig i Sverige live. Ja, precis. Och framför skärmen. Jag brukar alltid sitta bakom kulisserna. Mestadels. Ja, det också, ja. Framför kameran också. Ja, tack. Det är bra jobb. Tack. Hur mår du? Bra. Vi har precis haft en bönekonferens i Stockholm. Och det vill vi höra mer om. Det var fantastiskt och Gaudat var ju med oss. Jag var jätteglad, han var med nästan hela tiden, hela fredag, hela lördagen. Vi började ju i torsdags kväll förra veckan. Det är nu den 14, så det är väl 2 veckor sedan nästan. Inledde med att tala om att förkrosselse, att vara förkrossad, att vara bruten, att vi som kristna i Sverige inte kan skryta. Utan jag läste från Uppenbarelseboken att du som säger att du är rik och seende och klädd, du är naken, ömkansvärd, blind och fattig. Kanske inte var så uppmuntrande ord, men jag tror att det ligger en del av sanningen i det. Och att utifrån det förstå att vi är i ett krisläge och vi ödmjukar oss, vi bad och sökte Gud och John Fogland undervisade. Och det var en väldigt fin start och sen kom vi igång. Och vi hade bön klockan 6 på morgonen, på fredagen började vi. Med lovsång och lite undervisning och sen så hade vi nattvard och sen så bad vi över en timme. Och det var jättehärligt och sen så var det lite frukost vid 8-9. Och sen så körde vi 3 timmar. Först lite lovsång, lite undervisning och så hade vi sådana här olika böneworkshops. Man kunde välja mellan 4 olika ämnen i 4 olika lokaler. Man kunde gå och be där. Och sen så hade vi timmes paus. Man kunde byta lokal om man ville be för ett annat ämne. Så då hade vi 2 timmars bön på förmiddagen. Och sen var det lunch och så vid 13:30 började vi igen. Och då var det som en kedjebön. Så att vi hade olika ledare som bad. Det är ett kort ord, max 5 minuter. Så bad de minst 10 minuter. Och så kom nästa person och tog över. Och så här höll vi på i 4 timmar. Fram till 6:30. Och varvade och mellan olika ledare som bad för Sverige. Och sen hade vi kvällsmöte. Då var det en halvtimmes predikan och halvtimmes bön. Och så var det en halvtimmes predikan och halvtimmes bön. Och sen slutade vi 9:30. Och sen kom vi igång klockan 10 med nattbön med ungdomar. Fram till klockan 12. Och första kvällen höll på, så det var så i gasen så jag sa att nu måste vi sluta, klockan 11:20. Ni måste komma hem också så att inte tunnelbana, bussar och pendeltåg utan gå. Och sen började vi om igen på fredagsmorgon och körde precis likadant igen. Och det var en otroligt stark ande, det var väldigt profetiskt. Och på lördag började hända saker, det började komma okrista in genom dörren och ville ha kontakt. Vissa personer började manifestera och fick befrielse på eftermiddagen. Så det började hända massor med saker. Och det också det roliga var, det var att det var mycket ungdomar som var med. Vi har ju haft de här nationella bönekonferenserna ledda under Anders Gärdmar tidigare. Och sista gången vi hade då 2022 så sa jag till Anders att Anders, vi måste få in ungdomar. För i princip alla som är här, de är gråhåriga. Och de förstår bön och det är fantastiskt. Men om 10-20 år finns det inga bedjare kvar. Då kommer det ut det här släktet.
De unga måste få tag på bönen. Vi måste göra någonting åt det här. Så därför hade vi nattbön med ungdomar och det var jättestarkt. Vi hade inte bara på natten utan eftermiddagen och kvällarna så var ungdomar där som bad i timmar. Och det var så roligt för det var en tjej på fredag kväll när jag gick ut på gatan. Då stod en tjej där som sa så här: jag har alltid undrat hur man ska be länge. Och nu har jag bett hela kvällen och jag har bett hela natten där från klockan 12. Och det är underbart att be. Jag vill be mer, skrek hon bara. Så det var jättehärligt. Och jag har träffat lite ungdomar som jag pratar med nu under veckorna som har gått. Och frågat hur de tyckte det var på bönekonferensen. Och alla har sagt samma sak. Det här har förvandlat mig. Det har förvandlat mitt liv. När han har fått söka Gud i timmar och bara vara inför honom. Så det var fantastiskt. Så vad säger du, Gaudat? Jag vet inte, han kanske kan komma in här nu. Han kanske drog där. Men jag tänkte, det var faktiskt det jag skulle fråga dig, Marco. Att när man har de här konferenserna, två frågor. Varför gör man det här? Alltså, varför tror du att det här är så himla viktigt att man går ihop med olika, liksom, du vet, pastorer och ledare och allt vad det är, och ber? Varför tror du det är så himla viktigt? Och vad tror du kommer hända när man gör det? Det står ju i Bibeln på flera ställen att när det kom en kris så sökte folket och ropade till Gud, står det i Gamla testamentet. Och så kommer Gud och förändrar situationen. I Andra Krönikor 7:14 står det att om jag sänder pest eller krig eller alla form av svält över landet, om mitt folk då ödmjukar sig och söker mig, så ska jag förlåta dem deras land. Så det är så väldigt tydliga löften i Bibeln att när det är kristider, man kommer samman och man ropar till Gud som ett folk, så kommer Gud och botar inte bara dig personligen utan ett land, en situation. Mm. Och vi ser också i Nya Testamentet i församlingens tid att när det blev press, ja, då kom man samman och så började man ropa till Gud. Och det såg till och med en gång att det var så stark bön att platsen skakade under Guds kraft. Och församlingen föddes i gemensam bön. Efter att Jesus hade uppstått för att döda och hade gått till himlen, så samlades man i 10 dagar över salen och sökte Gud. Och sen kom den så som en storm från himlen, står det. Och tungor av eld för deras bevakande. Och de blev döpta i en helig ande och började tala i tungor. Och så föddes församlingen på pingstdagen. Så det finns någonting när vi kommer samman och ber där himmelen svarar. Och jag började undervisa första kvällen där att varje plats har ett rop. Det är som Sodom och Gomorra, att deras ondska hade kommit upp inför Gud. Och Gud hörde också Israels barns klagan i Egypten. Det kommer som ett rop från jorden upp till Gud som Gud responderar på. Och det kan vara ett ondskans rop eller det kan vara ett bönerop. Mm. Och vi vill inte att det rop som kommer upp inför Gud bara ska vara ondskans rop. Vi vill framför allt att det ska vara ropet från Guds folk, så att Gud kan svara och påverka nationen. Och när man kommer samman också så blir man som en andlig armé, va? Så du går in med en kraft som du kan göra på personligt plan när du ber själv, utan tillsammans så kommer man in i den här bönen och liksom det förändrar allt, va? Och Gud har gett församlingen himmelrikets nycklar. Så när vi ber som församling så kan vi öppna upp för himmelriket där Guds ande utgjuts, eller vi kan låsa också för de onda andemakterna. Så församlingen har en makt att öppna och låsa, och det gör vi utöver genom bönen. Så att bönen är så otroligt viktig för att ändra andliga atmosfären. Amen. I en nation. Ja. Ja, men så himla viktigt, verkligen. En till fråga, Marco. Jag kommer ställa fler frågor till dig, men känner du att det var någonting specifikt, alltså, som ni fick från Herren under de här dagarna vad gäller Sverige? Alltså, jag vet att Gud talar på olika sätt och sådär, men nu var det ett bönekonferens för Sverige. Upplevde ni någonting specifikt som Herren talade över Sverige? Det fanns fler profetiska budskap som kom. Mm. En sak som vi tog i bön, det var apati. Så vi bad mycket för att bröt andlig apati, alltså andlig likgiltighet över församlingen. Gaudat hade fått ett väldigt starkt ord från Gud där han tvättade fötterna på Kristoffer Avstedt och bara upplevt att här är en profetisk handling, att vi invandrare som har kommit till Sverige, vi har kommit för att betjäna svenskarna.
vi inte kommit för att vi ska få bidrag eller liksom utnyttja eller liksom utöva våldsdåd mot det svenska folket. Vi kommit för att betjäna dem, och det var otroligt stark ande när han gjorde det. Alltså folk stod med tårar i ögonen. Alltså det var väldigt, väldigt starkt. Alltså. Och så kom invandrare som var i församlingen över Kristoffer och la händerna på honom och bad för honom och välsigna honom som en symbol. Att välsigna det svenska folket. Otroligt starkt. Mm. Det var väldigt, väldigt starkt, verkligen. Ja, det var jättestarkt. Alltså, vi som var där, alltså, alla sa att de fick tårar i ögonen. Alltså, för det var sån stark handling från Gud. Ja. Och sen var det liksom en ung tjej på 19 år som kom fram och bara sa att hon fick se en syn om hur murar har byggts upp genom generationer, stora murar. Men de som står på muren just nu i den här generationen har somnat där uppe, de väktarna. Mm. Och det var liksom, det upplevs som ett ord. Hon hade sagt, jag skämt ut tydligt på det här själv. Men jag tog det som ett ord på att vi församlingen, vi som ska vara väktare, inte är väktare. Ja. Men det var ju, den här helgen var ju vi väktare så att säga. Men att det här måste komma starkare. Mm. Och det var en väldigt, väldigt stark liksom, atmosfär av bön. Och jag har hört så mycket gott från konferensen faktiskt via andra som inte varit där, som har hört från de som varit på konferensen. Att de upplevde att det var ett väldigt, väldigt stark kraft. Wow. Och en sak som jag tror har återkommande vad folk har sagt, det är att de känner att de har fått hopp. Wow. De känner att det finns hopp. Att vi känner att vi hade ett övertag. Det fanns en auktoritet, det fanns liksom en kraft. Det kändes att vi var över och inte under. Och amen. Vi människor kände sig att det finns hopp. Exakt. Så att jag känner väldigt... Många känner ju, ja men precis, många känner ju så här, men gud, det finns en hopplöshet över situationer som händer i samhället, politiken, media. Man känner liksom hopplöshet. Finns det hopp för liksom kommande generationer? Men det känns så uppfriskande att få höra vad Herren gjorde under de här dagarna. Och att människor fylls av hopp över vad Gud kommer att göra i Sverige. Jag tror att Gaudet kanske är med. Hej Gaudet. Jag tänkte bara, jag fick precis höra ett vittnesbörd här. Eller höra vad du fick en profetisk gåva. Eller profetisk tilltal i konferensen. Kan du bara berätta vad du kände lite mer där? Ja, jag syns det var fantastiskt att vara där med bröder och syster och bara be. Och inte, det var många olika nådegaver och starka gaver. Och det var bara en ydmykhet, en ond över oss. Och det var väldigt starkt. Så jag följde ett privilegium att vara där en del och vara med Marco och alla de flotta Guds folk där. Det som med mig skedde med mig att jag fick väldigt stark handling, att vi Gud sände, det är från Isaiah 61, och det säger Isaiah 61 säger att the nations will come and serve you Israel, att nationen ska komma och tjäna dig Israel, men det jag bara lånade det ordet, och det istället för Israel, tog ordet Israel och sagt Sverige istället, att nationen ska komma och tjäna Sverige, och jag bara kallade på alla de som är invandrare i konferensen, det var nästan 300 människor. Nästan 10% var invandrare från över hela, från Indien, Afrika, Mittösten, Sydamerika och Amerika. Och att vi kom med, Gud sände oss till Sverige till att vara tjänare, till att serve, till att tjäna, till att bygga under, och inte att vi kommer med nyckel och vi vet vad sanningen och hur den ska vi göra det. Men det är vi kommer till att vara de som tjäna i Sverige. Och då har vi bara gjort en enkelt handling att jag representerar invandrare och Kristoffer Albeck representerar Sverige. Och då har vi vaskar foten till han. Och då var det stark atmosfär. Flera svenskar kom och bett över oss och det var en Guds närvaro. Och det jag bara tackar Gud att vi kunde stå samman. Och det tror också det är en del av DNA i Vision Sverige. Vi bryr oss väldigt på det etniska svenska, men Gud också gav oss kärlighet. Det tiende av kanalen ska gå till din nylandsman, arabisk och farsi och somalsk och serb och kroatsk. Och det är crazy i det, det är rar i det när du tänker marknadsföring, när du tänker hur kan du göra det. Men vi följde att Gud gav oss den profetiska handling att Gud älskar hela Sverige, etnisk svensk, arabere och farsi och somalska och alla de folket. Och evangeliet fungerar med alla folkeslag. Det är bara vi tror på det och vi handlar på det.
Och det i den konferensen har varit ett starkt ting. Men det som också spännande för mig och Marco här kan bekräfta, vi fick en ny idé. Exakt. Och det Marco nämnde, att vi ungdom, att vi, Marco snackade med att vi må ha 200 ungdom kan gå till tjänste i Sverige. Och det jag bara fick en ill, okej, det vi har, vi kan tillby, och det är kanalen plattform. Vad om vi bara satsar på nytt år konferens kan vara för ungdom. Och där vi började att leka med det, mig och Marco, och vi bett lite samman, och Gud, jag tror, och du kan korrekt mig om jag är wrong, Marco, jag tror vi fick en kallelse från Gud att vi kallade nytt år konferens, det första gången vi snackade om det på TV nu, vi kallade det The Calling, att vi kallade på unga människor till att preka till Sverige i nytt år konferens. 44 ungdom i 14 dagar preka Guds ord till Sverige. Det är inte att vi ska pröva att vara kul, vi ska bli TikTok generation, det är inte det. Vi läste igenom Bibeln och vi såg att Josef var 17 år, Samuel var kanske 12 år, Maria var 14 år, Gud snackar med en åring hela tiden i Bibeln. Där vi ser inte det, men det är bibelsk. Daniel var ung, de tre vänner var unga. Jeremia hade problem med att han följde att vara ung. Så Gud snackar med ungdom hela tiden. Snackar inte med äldre, men snackar med ungdom. Och bara pushar dem till att ta ansvar och kommunicera de profetiska ord. Det vi vill gärna göra i nytt årskonferensen från 26 december till 9 januari. Vi inviterar ungdom till att preka och dela vittnesbörd. Och det blir spännande. Programledare ska vara de äldre. Programledare, de tar ansvar för kvällen, men den som ska prega Guds ord, de är tenåring och ungdom mellan 14 och 25 år. Så be för detta projektet, för vi tror att genom detta kan bara också ni ungdom kan bara gå och bli löst in i tjänsten. Och Markus säkert har ett ord på det. Ja, jag har ett ord på det. Okay. Amen. Jag tror att ni, många av oss har ju sett den här filmen Jesus Revolution, om Jesusfolket. Men vad ni många inte tänker på, det är att Lonnie Frisbee, som var spjutspetsen för Jesusfolket, han var 19 år när han började och predika och kom ut i tjänst och allt det här började. Han var en tonåring. Och jag tror att vi, den äldre generationen, vi behöver backa upp och vi behöver förlösa den yngre generationen. Och den yngre generationen kommer inte vinnas av oss som är äldre, utan den vinns av andra ungdomar. Och förlöser inte vi ungdomarna in i tjänst, så kommer en generation gå förlorad. Och det kommer få enorma konsekvenser för kyrkans framtid. Därför är det här generationen som kommer ta över. Jag tror att många pastorer som predikar på en söndag, de tänker bara på dem som sitter framför sig. Det är medelålders, det är äldre människor. Det tänker de i deras församling. Och så kanske de inte tänker på ungdomarna, hur viktiga de är. Men hur kommer församlingen se ut om 30 år beror på vad som händer med ungdomarna. Och har du inga ungdomar, då har du en döende församling om 30 år. Och det beror på vad vi gör idag. Och vad som händer med kristendomen om 30 år har att göra med vad vi gör idag. Om vi förlöser en ny generation, så, och framförallt då tjänstegåvorna, apostlarna, profeterna, evangelisterna, lärarna, herdarna. Om vi förlöser dem nu i den unga generationen, 25 år och neråt, då kommer de var och en säkert dra med sig 20, 50, 100, 500 andra personer kommer påverkas att gå med Gud på grund av dem. Kanske 1000, kanske 10 000. Men jag kan säga så här, för varje tjänstegåva vi förlöser i den här åldern, så dras säkert minst 100 personer till in i att börja gå med Gud. Därför att Gud har satt tjänstegåvan att leda församlingen, och ledarskapet i församlingen ska vara gåvbaserat, inte på några tjänstemän, inte på liksom vem som är snällast och vänligast och lättast att jobba med, utan gåvan från Gud är den som bär frukt. Och vi måste identifiera vilka ungdomar som har dessa gåvor, och vi måste ge dem rum, utrymme, det är så, ja, det är, och leva ut sin gåva. Det är så himla viktigt det du säger, för att vi har pratat om det här innan, även med Zoran här, då nämnde ju han att han verkligen har fått det i hjärtat att
börja involvera de yngre generationerna. För att han nämnde att majoriteten som egentligen sår in i kanalen och kanske tittar i kanalen är 50 och plus. Liksom. Men vi behöver göra någonting för att vända på den. Liksom. Inte för att det inte är bra, det är fantastiskt bra att se äldre personer som verkligen står fast i Guds ord och som vandrar med honom och för honom ända ut till slut. Det är det absolut det vackraste som finns. Men vi behöver, som Marco säger här, dra med oss den unga generationen. Det är så himla viktigt. Men hur många är det? Vi sa att vi har redan bokat upp över 40 personer nu som kommer vara alltså huvudtalarna till vår nyårskonferens redan. För bara gå till detta. Jag huskar en gång vi var framdeles hade vår studio i Norge. Detta var 2016. Och vi hade en av de första kampanjer som ingen sett på, för det var en väldigt liten kanal. Ingen visste om oss. Och då satt i studio Josef Österby, hvis du känner han gick till Herren nu, och Kitty Dimitter. Begge två, de kände inte varandra. Hon var ung jente och han var nästan 75-80 år gammal. Och de satt samman och de hade ett program samman. Och han snod till henne och sa till henne, detta är unikt. Att vi sitter här, du är ung och jag är äldre och vi är tillsammans i Guds hus. Och det har följt också det där profetiska från Sverige, att vi samlar, vi ignorerar inte de äldre. Det är fantastiskt, vi är så tacksamma för var enaste över 80 år som ser på oss. Det är en gave från himlen och vi ska lika skilja, men ska vi blanda, ska vi vara tillsammans. Guds folk tillsammans vill singa varandra, de unga och de, för Gud ser inte bara på ålder, han ser på hjärta. Så det blir bägge ska det vara med. Men vi ska också ta det skritt i tro att de unga ska få plats till att blomstra, till att göra fel, till att bara preka och pröva och preka och göra fel preking, eller de är inte erfarna. Men vi äldre ska vara runt dem. När de gör fel, de får upplärning från oss. Nu är det för att de får vägledning för oss. Och tillsammans, de får också ett tryggt sted. Och vi som Sverige ville vara den trygg. Det är crazy. Det är kanske lite mer oförsvarligt. Någon kan tänka så. Men Gud gav oss en kanal. Inte till att ha det perfekta. Men att ha det vanliga människor. Så de kan träna och byggas. Akkurat som Marcus säger. Byggas och då blir löst in i tjänsten. Så jag ville bara... Mitt mål och dröm att en ungdompastor i en liten landsby ser på Vision Sverige i januari och säger, hvis de klarte att göra detta med de ungdom där, det klarar jag med mina ungdom i den lilla landsby och lager något för Gud. Så det är mitt mål, att folk blir equipped och bara lös in i tjänsten och få ett sted att de föra trygga tillsammans. Och jag tror också att både Gavda och jag, vi är nog väldigt ivriga här nu. Liksom. Vi brinner i våra hjärtan och vi kan liksom, nästan, vi pratar i munnen på varandra. För det här, jag tror verkligen att Herren har lagt det här på vårt hjärta så starkt att det är en drivkraft på insidan. För jag tror att det här kommer från Guds hjärta. Och något som slog mig för ett tag sedan när jag läste från Apostlagärningarna 16. Då står det om Paulus att han ville ha med Timoteus på sin resa. Alltså denna stora apostel ville ha med sig en ung man på sin resa. Och han var nära honom resten av hans liv. Hur gammal var Timoteus när Paulus tog honom med på sin resa? Han var mellan 17 och 21 år. Vilka pastorer idag tar till sig dessa ungdomar som är mellan 17 och 21 år och säger, du ska vara med mig på min resa. Du ska vara med mig i min tjänst. Och fostra dem. Jag tror inte det är väldigt få som gör det. Det är några enstaka. De flesta gör det inte. Och därför har vi problem. Därför har vi inte fler ungdomar i kyrkorna. Mm. Vi måste göra om. Och vi måste göra rätt. Och precis som Gaudat säger. De kommer inte vara perfekta predikanter. De kommer stamma. Och de kanske kommer säga något fel. Och kanske kommer säga något konstigt. Men de måste börja någonstans. Precis som du lär dig cykla. Du måste börja och det är vingligt i början. Men när mer du övar, ju duktigare blir du. Och ska vi ha duktiga predikanter, pastorer, apostlar, profeter, evangelister, lärare, hedare i yngre 30-årsåldern eller 27-28, så kan de inte börja när de är 25-26-27. De måste börja när de är 17-18-19-20. Och börjar de då, så kommer de vara helt fantastiska när de är 27. De kommer vara
otroliga när de är 35. Och de kommer vara megastarka när de är 40. Vi måste börja i tid. Och jag tror precis som ett tåg kopplar ihop olika vagnar så här, så att de går sig ett enda tåg, så ska vi koppla ihop generationerna nu. Den äldre generationen, mellangenerationen och den yngre generationen. Tillsammans så drar vi för Guds rike och då får vi en otrolig styrka. För jag tror också isoleringen, man har isolerat de äldre från de yngre, har varit förödande. Vi ska stå tillsammans. Vi tänker lite olika och så vidare. Det är ingenting konstigt därför att liksom vi uppföds i olika årtionden, olika kulturer och så vidare. Men i Guds rike ska den här isoleringen inte finnas, utan generationerna ska stå tillsammans. Vi äldre ska älska de yngre och ge dem frihet. Och de yngre kommer dra ifrån oss som sina andliga fäder. Inte uppfostrare bara som säger vad de ska göra, så gör sig eller så. Utan fäder och mödrar som ger våra liv för dessa unga människor. Och då kommer vi se en sån kraft. Församling kommer som kraft att resa sig upp. Och där tror jag att Vision Sverige just nu gör någonting profetiskt och öppna upp den här plattformen som kommer få återverkningar i församlingen. Jag tror att det här verkligen är från Guds hjärta. Och jag tror att du som lyssnar känner det också, att det händer någonting på insidan som gensvarar och upplivas. Därför jag tror att det här var anden säger till församlingen. Det här tror jag är väldigt profetiskt och väldigt strategiskt. Mm. Amen. Amen. Och det är faktiskt vad jag också tror på. Och många, många andra. Det här är framtiden för församlingen. Och framtiden för den kristna liksom, generationen i Sverige. Och helt rätt, så som du sa. Marco, jag vill bara tacka dig för att du ville komma in och dela det du har på ditt hjärta. Tack för att du är ivrig och står på dig och drar hit en yngre generation. Det är helt fantastiskt, verkligen. Och Gaudat, vi gör tillsammans. Ja, du och Gaudat, såklart. Det är så här höger-vänster. Ja, ja, fantastiskt. Ja. Så vi ska alldeles strax gå över till en lovsång och en promo. Var med och så in i det här arbetet som vi då har sagt innan. Som vi har sagt innan, det kostar att rulla det här programmet och den här kanalen. Så du in i Guds rike så att vi kan liksom fortsätta göra det vi gör. Och det är så roligt att se vad som kommer hända framöver. För jag tror att det kommer bli en skift i även här. Att vi kommer se massa unga människor som kommer predika och profetera och massor med saker. Men häng kvar, skriv gärna. Så läser vi vad som sägs här på kommentarerna. Så är vi alldeles strax tillbaka. Vi är olika varandra allihopa. Vi kommer ge ett budskap som kommer skapa en helhet för varje kristen person. Vi vet om Cornelius i Apostlagärningarna 10. Hur det står flera gånger att han gav generösa gåvor. Och han bad. Han inte bara bad, utan han gav generösa gåvor. Och det hade stigit upp inför Gud, Amen. De här gåvorna. Och vill du vara med här så Gud välsigna dig. Och ge så som ditt hjärta manar dig att ge. Amen. Som Herren lägger ner i dig att du ska förlösa. För att vi ska kunna fortsätta med det här. Därför är det inte hur stor gåvan är som är det viktiga. Utan det viktiga är att du vill vara med. Amen. Om du inte kan med så mycket. Mm. Men om alla hjälps åt kommer vi att nå målet. Yes. Så där, välkomna tillbaka. Jag ser att det är fler som tittar in. Jätteroligt. Berit från Smålandstenar. Och så är det någon som skriver på finska tyvärr, så inte min finska så bra. Maria skriver, amen, unga är framtiden för Sverige, det är sant. Jag har med mig en till kollega, tror jag, som är redo. Rickard, hör mig. Hej! Jag är här. Hej, Isan. Hej. Hur mår du? Jag mår jättebra, för jag hör människor prata på tv om att unga människor ska få ta över. Amen! Visst är det fantastiskt? Ja, det är fantastiskt. Då har den heliga ande lyckats med de äldre. Exakt. Exakt så är det. Rickard, du har ju varit med nu på Vision Sverige ett tag, eller hur? Ja. Men jag tänkte så här, din resa börjar väldigt, väldigt långt tillbaka, vad jag vet. För du har ju varit missionär i många år och involverad i massa projekt.
Men jag tänker så här, hur ser du att Vision Sverige kan vara bra på det den gör? Och vad ja, är det för alltså, nytta att ha den liksom, för samhället? Ja, oj, oj, oj. Alltså, allt Gud gör är väldigt nyttigt. Allt Gud bygger, det är väldigt nyttiga saker. Det är inte bara någonting man kan krydda livet med. Det ger liv, det är livsuppehållande. Och Vision Sverige har jag kallat för missionsorganisation ganska länge nu. Men när jag hör det här nu, som alltså har diskuterats i det här programmet om att launcha, att yngre människor får börja ta över den här kanalen, då är man inte bara en klassisk missionsorganisation, då är man murbräcka. Amen. Då bryter man upp, då är man plog, då är man pionjär, då är man apostolisk. Och då kände jag mig verkligen hemma. Så jag har blivit så gasad och spidad över att lyssna på Marco och dig och Gavda när ni har talat om det här. Men för att återgå till din fråga, alltså, Vision Sverige snackar inte bara. Det är så många som snackar, vi borde och vi måste. Och man kan lista upp tre punkter på varför det är bra med unga i tjänst. Men Vision Sverige gör det! Yes. Det är sån otrolig skillnad. Ja. Gud var inte en Gud som satt och snackade upp i himlen. Han gjorde det. Låt oss göra människor till vår avbild. Och så gjorde han. Han hade fått mycket kritik från både Gabriel och Mikael och allihopa där uppe. Men han bara suttit och snackat om det är så bra, vet du, att få in unga. Det är så bra att bygga en jord och bla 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 bla. Men han gjorde det. Och det här bevisar ju Vision Sveriges snabbhet från tilltal från Gud till handling, action. Så jag älskar Vision Sverige. Amen, amen. Så fantastiskt. Jag älskar ju din energi, Rickard. Du är ju alltid så liksom uppsvidad. Jag är 53! Jag har inte många år kvar, tror jag. Jo då, det är klart du har. Det är klart du har. Det tror jag absolut. Men Rickard, du har ju också gjort ett program för funktionsnedsatta, eller hur? Ja. Berätta lite, hur tyckte du att det var? Nej, men alltså återigen, där går Vision Sverige från att tänka och höra från Gud till snabb handling. Mm. Så ett gammalt förbund som heter Sveriges kristna handikappförbund, som var faktiskt nästan framme vid att kanske man skulle lägga ner verksamheten, för man hade inget syfte längre. Och så snappar ledningen för Vision Sverige upp: Gud vill att vi ska göra mer för människor med funktionsnedsättning. De ska få synas, de ska få höras, de ska få sin sak lyft så att de kan komma in i våra församlingar och vara med och vara en del av verksamheten. Och då fick jag möjligheten att göra 5 program för Sveriges kristna handikappförbund på Vision Sverige. Och de här 5 programmen, med en timme långa alla 5, där intervjuas 18 personer med funktionsnedsättning. Och de får berätta vad Gud har gjort, vad som är utmanande i livet, men vad Gud ändå har fått dem att lyckas med. Och sen är det också lite perspektiv på vad församlingarna i Sverige och i Norden behöver tänka till om och kanske öppna upp för att en människa med funktionsnedsättning ska kunna få komma till med sin gåva. Det står ju i andra Korinthierbrevet så här första Korinthierbrevet 12 jag tänker på, att örat kan inte säga till ögat, jag behöver det inte. Ögat kan inte säga till munnen, jag behöver det inte. Näsan kan inte säga till knät, jag behöver det inte. Alla delarna behövs. Och sen fortsätter Herren och säger i det sammanhanget: och nu finns det en del svagare och ringa delar som Gud har gett desto mer heder för att kroppen ska bli ett och inte vara utsatt för splittring. Alltså, det är helt fantastiskt om vi vågar släppa upp för människor som har funktionsnedsättning på riktigt alltså, och samlas runt det. Då kommer vi inte se splittring i församlingen. Det har Gud lovat. Amen. Det är väl fantastiskt. Men det är så, och detta gav Vision Sverige möjlighet till, och vi har fått flera nya medlemmar. Vi får nu församlingar som kontaktar oss på grund av de här programmen. Mm. Och de säger: kom och hjälp oss. Vi har människor med funktionsnedsättning. Vi vet inte riktigt hur vi ska gå tillväga. Mm. Så i Dalarna håller det på, och det är flera församlingar där nu som vill öppna upp med gudstjänster för barn och unga med särskilda behov. Och i Skåne rullar det på, och så hoppas vi på resten av landet också.
Amen. Alltså det är så fantastiskt att höra det här. Det är så kul, för att det är inte det här klassiska, det är en kanal där vi bara står och predikar, eller liksom, utan vi försöker verkligen vara lyhörda till vad Herren har att liksom, men det är så här, ha spotlighten på. Förstår vad jag menar? Alltså, när han vill att vi ska se något så ser vi det. Och det är exakt som du säger, Rickard, att vi vill gärna agera. Och den här kanalen, jag tror att vi gör allt för att finnas till på många olika sätt. Nå ut till olika människor, även på olika språk. Och även här då, de här funktionsnedsatta till exempel. Jag tycker det är fantastiskt att få vara del av det hela. Och därför är det så viktigt att vi gör det här tillsammans och sår in. Du vet, många gånger så kan det vara lite så här, obekvämt, liksom. Inte obekvämt, men att man känner att man ska prata om att vi behöver medel och så här. Men det är ju så. Det kostar ju att finnas och vi sår in i någonting gott. Det var det vår tv-chef sa här innan. Vi sår in i god jord för att det går faktiskt inte in i våra egna fickor, utan det går faktiskt till att kunna fortsätta göra det här arbetet. Känner du att du liksom, alltså har du fått någonting för Vision Sverige? Känner du att Herren talar till Vision Sverige på ett visst sätt? Ja, det svindlar lite grann innanför mitt inre. Därför att när först kanalen kom så tänkte jag, aha, det blir väl som amerikansk tv. Skäggiga gubbar som är 85 år och som tycker att de fortfarande är de som håller taget så att allting går igenom och allt funkar och publiken är 95 år. Men alltså jag märker ju hur medelåldern sjunker och sjunker och sjunker lägre på de som ser på de här programmen. I helgen hade jag möten i Småland och jag ställde frågan, för det var så många som sa när jag kom in i kyrkan, ja, vi såg det på tv här i veckan och vi såg det på tv. Jag får höra det hela tiden, att människor sitter och tittar, och så har jag registrerat att åldern börjar bli lägre och lägre på dem som ser på de här programmen. Och så kom ju då, kom ju då min fråga i samlingen där, hur många ser på programmet? Och det var många av de äldre, men det var också riktigt många 30- och 40-åringar som ser. Och detta gläder mig, för jag tror vi kan inte förvänta oss att människor bara börjar se på programmet om vi allihopa har väldigt gråa hår, utan precis som jag gjorde i maj så hade jag med mig 8, 16, 17-åringar. Det var min svärson som faktiskt tog med dem. Och så fick de berätta om hur deras missionsresa var. Alltså de har börjat se på program nu. De har letat upp Vision Sverige och de berättar för sina kompisar att se på Vision Sverige. Och vi har så mycket mer vi ska göra på Vision Sverige nu. När det finns ett hjärta som bryr sig om de yngre och bryr sig om Guds hjärtas stora sak, nämligen de förlorade, alla människor som ännu inte har tagit emot Jesus i vårt land. Så Gavdat och du har helt rätt i när ni säger att om vi gör det här nu så kommer det ge väckelse, det kommer ge lärjungaträning, det kommer bli ledarskapsutveckling, och Marco är också inne på det. Precis så kommer det bli. Men jag tror också att det som Vision Sverige gör just nu, det är ny tv. Jag vet ingen kristen europeisk tv. Jag kollar ju inte alla kanaler, men man har ju hängt med under åren och jag har jobbat i en stor organisation som hade kristen tv, men jag kände inte till någonstans som faktiskt bara kastar ut visioner så här och ger det fritt till folket så att det kan få fötter och händer och börja springa. Jag menar, det kommer bli unga människor som kommer öppna sina YouTube-kanaler för att de fick vara med och göra det här på Vision Sverige. Det kommer vara unga människor som kommer börja podda för att de märkte att jag når människor ute på det digitala nätet. Det är så här som vi får kung Jesus tillbaka till jorden, när vi liksom bara lägger hela landet under evangelium av fler och fler unga människor. Jag tycker det är helt fantastiskt det jag hör här ikväll. Ja, härligt, Rickard. Så härligt. Att, ja, men att du tycker det. Vi tycker också det. Vi tycker att det är så himla viktigt och vi behöver verkligen ta tag i det här nu och ge dem den plattformen så att de verkligen känner att ja, vi är en del av det här och vi kan, ja, men du vet, att den äldre generationen litar på oss. Vi måste ge dem den plattformen. Jag vet inte om vår tv-chef är redo och vill flika in. Jag vet inte. Är han det? Där är han.
Jag ska höra på fantastiskt. Det är otroligt spännande att höra att flera församling efter de program vi lagt med dig, Rickard, att de börjar att öppna deras ögon till möjlighet att lage någon aktiviteter för funktionsevne barn. Det är fantastiskt. Ja, det är ett Guds under, för i 20 år har det förbundet försökt hitta vägar att bara komma ut med sitt namn och att bli liksom att folk vet vad det är för någonting. Och så bara boom, som en nyårssmäll kommer Vision Sverige. Vi hamnade i alla fyra kristna tidningarna direkt efteråt. Och ja, men det är över 20-30 000 som har hört om det här nu. Och det är, alltså Gud använder en kanal, det är en smord kanal skulle jag säga, Vision Sverige. Så när Gud känner en dag, nej men nu ska vi göra det här, då är man snabb på Vision Sverige och fångar upp det. Så vi måste också be om Guds beskydd över kanalen. För den är så viktig för det Gud vill göra i Sverige, verkligen. Och då behövs ett beskydd över er som arbetar med det. Och det behövs mycket mera pengar in så att ni har frihet och kan jobba heltid med det här. Och ja, jag kan understryka det som Edoxia har sagt flera gånger här, att det går ju inte i våra fickor det som skickas in till kanalen. Jag har haft med kanalen att göra i 4 år nu. Sju år nästan. Och jag bidrar helt med egen tid. Jag är inte liksom betald för det jag gör, utan det här ser jag är ett fantastiskt erbjudande från himlen för att komma in i alla våra svenska hem, fängelser, sjukhus, arbetsplatser och till enskilda människor som är i så varierande situationer. För några månader sedan så hade jag ett program med Vision Sverige, och en man som kände sig så svag i sin tro, han hade ingen frimodighet, han är läkarstudent och han går 5:e året på läkarutbildningen, och han såg programmet och Gud talade till honom så starkt så han bestämde sig, jag ska ta med mig 4 läkarstudenter från läkarprogrammet på gudstjänst. Och så kom han ihåg att det var en Lundgren som hade pratat, så han googlade Lundgren, och då visade sig att jag var i samma stad på söndagen. Och då kom han in där, 5 läkarstudenter inklusive honom sitter där, och jag ser ju lång väg att de är inte vana vid gudstjänst. Och efteråt så kommer de fram, och då berättar han det här vittnesbördet, hur han mötte Gud, blev frimodig, tog med sig 4 läkarstudenter till gudstjänsten. Och de andra 4, de känner att de också måste bidra, även om de ännu inte faktiskt, 2 av dem var muslimer, och de hade ju inte ännu liksom definierat sig som kristna, men om det är så här man gör och står och berättar vad som är bra och så här, så gjorde de det. Men när den 5:e skulle börja prata, då kom Guds kraft över honom. Han var tvungen att sätta sig ner. Och han satt i säkert 10 minuter på huk. För Guds kraft vilade så tungt över honom. Vi fick inte loss honom. Vi var tvungna att låta Herren verka färdigt. Och han nästan kved. Men när jag tog honom i handen till slut och lyfte upp honom och sa, hur går det med dig? Så kunde jag inte låta bli. Då sa jag, märker du att Gud är på riktigt? Ja, det ska jag lova, sa han då. Så det vill jag sända in. Vision Sverige gör att svenskarna märker att Gud är på riktigt. Amen. Fantastiskt. Fantastiskt. Ja. Men så kul att få höra i alla fall vad Gud gör. Och med de här vittnesbörden. Jag hör från dig och från Marco. Från Gaudat och från Zoran. Och många fler som vi kommer att prata med ikväll. Jag har bara ett spörsmål till dig, Rickard. Du jobbat i flera land över hela världen. Hur du ser, vad behöver Sverige nu? Och hur den Vision Sverige på vilket det behov? Jag själv satsar jag väldigt hårt på församlingsplantering i Sverige. Vi behöver grunda många nya församlingar. Vi lägger ner 50 församlingar varje år i Sverige. Och det har vi gjort nu i 20-25 år. Så vi hade många att ta av och väldigt många läggs ner. Och jag har märkt att en del tänker att ja, men det är väl bara bra att de läggs ner då. Så får vi en stor. Men det funkar inte så. Det har jag lärt mig i Norge. Många fiskebåtar, mer fisk.
Amen. Inte en fiskebåt som åker runt med ett litet nät och försöker få all fisken. Men vi tänker så i Sverige. Det är något konstigt med oss alltså. Vi tänker att ju större det är och ju mäktigare det är, desto bättre kommer det bli. Helt fel. Stäng in två elefanter i en garderob. Efter 3 år kommer det ut 3 elefanter. Stäng in 2 kaniner i en garderob i 3 år och det kommer ut tusentals. Så jag är inte ett dugg stressad över att vara med och starta små församlingar, nischade församlingar i förorterna och i olika de här utsatta områdena. Ibland societet, ibland olika konstnärsgrupper. Alltså, fantasin sätter gränserna, men Gud sätter inga gränser. Oj. Nu, hejsan! Nu Zoran tog över. Exakt, du tog Zoran över. Nej, oj, förlåt. Okej, vi gör så här. Vi går över till en lovsång. Så kommer vi alldeles strax komma tillbaka igen. Och jag vill bara uppmuntra dig. Och du har hört de här vittnesbörden. Du har hört hur Gud verkligen verkar genom den här kanalen. Alltså, vi känner så att vi sitter bara här. Vi talar Guds ord, vi ber och vi tror på det här. Och så får vi se vilka fantastiska och underbara vittnesbörd vi får vara med om. Så var med och så in, så kommer vi alldeles strax komma tillbaka. Vision Sverige är inte bara en show som går på, absolut inte. Det är ett verktyg för Gud och det är en chans för Jesus att komma i kontakt med människor i vårt underbara land. Så Vision Sverige, ja, det behöver allt stöd och all välsignelse som det kan få. Ta och ring in till callcenter på TV Vision Sverige. Skicka ett mejl, se till att du får tag i en bibel. Börja läsa den. Du har börjat en vandring med Jesus och han är din vän. Och han kommer aldrig lämna dig, han kommer aldrig överge dig. Så Guds rika välsignelse och tveka inte att höra av dig till Vision Sverige som kan be tillsammans med dig och för dig. För friheten finns för dig. Friheten har ett namn och det namnet är Jesus. Du vår räddning i
vi finner vår kraft över allting. Du vår frälsning, Gud med oss. Du är Gud med oss. Vår befriare, du vår räddare. Så där, varmt välkomna tillbaka. Det har varit en liten teknisk grej som hände där innan. Där mina båda kollegor kom in i samma ska säga, länk där. Men jag tror att Rickard är tillbaka nu. Är du tillbaka, Rickard? Ja, jag gav Soran en glidtackling så att han är ute ur planhalvan nu. Exakt, jag tror att ni fick någon samma koder sådär, så kom ni in där. Men det är helt okej, okay. Det är bara roligt. Det här är liksom teknik, allt kan hända liksom. Och det bevisar att det händer nu. Ja, exakt, så är det. Men vad fint. Nu ska vi se om, jag vet inte om Gaudat också skulle komma in. Men, Men det jag inte hann avsluta, det exakt, var ju... Alltså det han ville att vad jag känner är viktigt för Sverige nu, det är församlingsplantering, men det är ju alltså mission som är viktigt. Mm. När vårt land fick en stor andel kristna så var det för att vi drev mission i vårt land. Vi startade massa församlingar och vi startade mission ute i världen också. Vi gick till de mörkaste platserna, vi gick till de onådda platserna, vi gick till de avlägsna platserna. Vi kom med evangelium på ett helt otroligt sett överallt. Nu finns det ett defensivt tänkande i Sverige att vi gör mission om vi har råd. Vi gör mission när vi har tid. Vi gör mission när vi har någon som vill gå. Och det är så sjukt. Alla ska gå, alla har tid och alla har råd. Vi är ett av världens rikaste länder och vi har så mycket tid, men vi kastar bort den på andra saker. Så nu om någonsin så är det tid att kristenheten ställer sig upp och blir missionärer. Och då är ju en sån här kanal, Vision Sverige, alltså den kan ju bli någonting som koordinerar och följer med vad som sker i landet av väckelser och kan inspirera och sprida väckelsens vidare. Ja, det finns enorma möjligheter för just det som Gud behöver i vårt land, nämligen att vi blir missionärer allihopa och hur den här kanalen kan fungera mitt i detta. Sen vill jag som avslutning säga det att vi får inte lura oss själva och tro att unga kommer att drösa in. Vi måste vara med unga människor. Vi måste göra saker ihop med unga människor. Vi kan inte undervisa om att unga människor är bra och unga människor är bra om de tar över. Utan det måste vara relationellt alltså. Att vi gör saker ihop. Att vi läser Bibeln ihop. Vi ber ihop. Vi evangeliserar ihop. Vi gör missionsresor ihop. Vi planterar församlingar ihop. Vi predikar ihop. Vi behöver göra det tillsammans. Då finns kopplingen. Och då skickar Gud på med sin multiplikation också. För det var så här han ville att det skulle gå till. Vi skulle gå ut och göra lärjungar som gör lärjungar som gör lärjungar. Amen. Helt rätt. För att det du säger är ju det här också att ungdomarna behöver också se upp till folk som kanske har gått före. Folk som har den erfarenheten och så vidare. Och vi måste kunna ha ett samspel tillsammans där vi jobbar för Guds rike tillsammans. Det är jätteviktigt. Verkligen. Rickard, det är så fantastiskt kul att ha dig här. I skärmen och med oss i den här liksom, i båten tillsammans i den här tjänsten som vi gör liksom, i TV-kanalen. Fantastiskt kul, verkligen. Tack, ha det så jättefint. Ja, hej. Hej, vi hörs. Ja, det är så roligt att få bara liksom, tala med alla mina kollegor här ikväll. Vi har ju några till som kommer att komma in och prata om just vad Gud har gjort i deras resa här på Vision Sverige. Men vi tar en kort paus och så ska vi alldeles strax få in lite fler gäster. Varmt välkomna tillbaka och jag tror att jag har
min kollega som bröt sig in här när Rickard kom in. Ska vi se här om han strax är redo. Vi ska kolla vad hejsan. Hej! Nu! Så. Den bara dök upp där helt plötsligt. Men det är när man minst anar så kommer han. Ja, exakt. Men lite det här som du sa att du fick på ditt hjärta för ett tag sedan om att men du hade en önskan om att kanske få se en liten yngre generation som också tittar på Vision Sverige. Och nu kanske du fick höra lite när Marco pratade. Hur känner du? Eller hur? Ja, det är verkligen underbart att höra. Jag märkte det verkligen, när man åker runt och så pratar man med äldre. Det är nästan alla känner till. Sen vänder man sig till yngre generationer, 20-åringar, 16, 25. Nej, tyvärr. Ja, nej. Nej, just det. Och de blir nästan generade att alla andra... Vision Sverige, och de har inte ens hört talas om det. Nej. Så att det är det som vi måste ju låta ungdomarna ta över och nå till det här yngre generationer, för snart är vi gamla och borta om några år, men då måste vi ha en yngre generation som ska föra vidare facklan, och det är det som är underbart. Vi måste stödja dem. Och Edoxia, det var så roligt igår. Så en man i kanske 70-75 års åldern kom efter mötet, tog mig, och han tog mig så här och började skaka mig så här. Ni måste tänka på ungdomar. Ni måste tänka på ungdomar. Och jag bara okej. Och mitt huvud bara så här. Och det är så att det är ju många äldre människor ber redan för yngre generation. Men det är så att i många församlingar kanske de får inte så mycket plats. Det är alltid de här etablerade predikanter som predikar, och det är gäster och det ena och det andra. Det kanske inte så många församlingar som satsar på ungdomar. Och när vi som kanalen visar att det är helt okej att lita på ungdomar, de kommer med helt annat tänkt. Tänk, de kommer med andra frågor, de kommer med, alltså, som unga är unga, det är bara så, och speciellt om de brinner för Jesus, då ska vi som är lite äldre stödja dem, vara mentorer och bara sitta i soffan och bara vara glada och hjälpa dem på alla möjliga sätt. Amen. Jag tror att vi kommer att göra det så småningom här väldigt, väldigt snart på Vision Sverige. Exakt. Vi har ju, jag vet att vi har försökt få in dem lite under konferenserna. Att vi ger lite öppning där för dem att komma in och vittna om vad Gud kanske gör i deras liv och så vidare. Men vi har ju redan börjat. Det finns faktiskt flera som predikade under sommarkonferensen redan. Ett gäng ungdomar. Och jag är så tacksam att vi liksom öppnar upp de här plattformen för dem. Och nu kommer vi se att hela nyårskonferensen kommer alltså bäras av ungdomar. Det är helt, helt fantastiskt. Det är första gången vi gör det. Och jag tror att det här är en ny dörr där vi öppnar. Och men som du säger, vi behöver liksom ge den plattformen till dem. Det är så, så viktigt. Det är liksom framtiden. Soran, jag tänkte ställa en fråga om... Du har ju funnits nu ett par år här nu, va? I kanalen. och många utav tittarna vet vem du är, som du då också nämnde. Vad får du för respons från tittarna vad gäller programmet, vad gäller hela liksom tv-kanalen? Alltså, vad är det för respons? Vad får du läsa? Vilka e-mail kommer in? Vilka sms kommer in? Vad säger folk? Alltså, 90% gäller det Sverige Live. Ja. Och det är det som är... Alltså det bästa vi har varje kväll, och det är liveprogram. Mm. Och det är mest uppskattade program. Sen har vi jättemånga bra undervisningsprogram. Och det kan man höra då och då att wow, fantastiskt, underbart. En av mest uppskattade programmen var ju när KG Larsson gjorde sina undervisningsprogram. Och Birger Skoglund och många fler. Vi har tiotals
predikanter som har gjort undervisningspassen. Och det är det som snurrar dygnet runt veckovis på Vision Sverige. Och det är fantastiskt. För om man har missat någonting på tisdag så kommer det på torsdag till exempel samma vecka. Men Sverige Live, det är ju väldigt, väldigt intressant, för folk är förväntansfulla. För de vet inte vad som kommer att hända på en tisdag eller på torsdag eller på måndag. Så att de loggar in och då fångar man dem. Många stannar kvar och tittar. Ibland så hör jag att jag kan inte stanna 3 timmar. Men tack Jesus för 1 timme om du stannar och lyssnar på ett vittnesbörd där Gud har förändrat ens liv. Någons annan liv. Det är fantastiskt när folk har den möjligheten att okej, nu sitter jag mellan 7 och 8. Sen måste jag ha ett ärende mellan 8 och 9. Men jag kommer 9, klockan 9 tillbaka och det är fortfarande Sverige Live. Det är det som är underbart. Och jag får respons att fortsätt. Tack att ni upphöjer Jesus. Tack att ni står för den sanna evangeliet. Och jag känner att folk är genuina när de pratar med mig om detta. De spelar inte, de vill inte bara säga för sägandes skull, utan de menar det. Och man ser i deras ögon att de är tacksamma. Jag har märkt det igår i Västervik. Oj. Det var så mäktigt att se en efter en komma och vittna om vad Vision Sverige betyder för dem. Det är fantastiskt. Så kul. Mm. Verkligen. Men vad känner du kanske kan vara liksom nästa steg för Vision Sverige? Ja. Förutom de ungdomarna som vi har pratat om. Ja, precis. Ja. Jag tror att vi ska, precis som jag gör med segerpillen till exempel, att vi åker runt till Sverige och besöker församlingarna. För det i varje församling som finns det 10-tals, 50-tals trogna tittare. Och då är det så att när vi fixar kanske ett möte en helg någonstans, då kommer vi hem till dem. Det är inte så att en eller två av deras församlingsmedlemmar kommer till oss i olika studior, utan vi som tv-kanal kommer till dem och gör program tillsammans med dem. Och det är det som är så häftigt när man kommer till nästa lördag och söndag, så ska vi till Sandviken med segerpilen till exempel. Och jag vet, jag får ju såna underbara sms att hela församlingen, de ber, de fastar, de är förväntansfulla att segerpilen och Vision Sverige kommer med tv-teamet och med predikanterna, och vi kommer att sända live lördag och söndag på kanalen. Men vi åker till Sandviken, och för min del 47-48 mil att köra för att komma till ett ställe, göra 2 dagar och så köra tillbaka och sen börja jobba på måndag. Det är ju ganska jobbigt, men det spelar inte så stor roll. Jag säger många gånger, jag kommer att vila när man kommer till himlen. Då blir det en evig sabbatsvila. Men nu måste vi jobba, precis som Rickard sa. Det är gott att kanske spendera lite tid med familjen, med att göra det ena och det andra. Men det här drivet, det driver oss till att göra, missionera. Tyvärr så måste vi missionera mycket i Sverige också, för det är ju ett land som har tappat ganska många kristna värderingar, och vi måste komma med ett sant evangelium till dem. Och det är vår glädje att kunna göra, ta våra kameror och åka till en plats och komma till dem och säga hej, nu ska vi sända härifrån. Och det är så underbart. Fantastiskt att höra. Och exakt det du säger, det ligger ju på mitt hjärta också. Liksom att vi kommer ha en evig vila sen. Och just nu, hur trött man än är, hur mycket man än har på sitt schema, så har Herren sagt, arbeta så länge det är dag. Mm. Och så länge det är dag så måste vi vara arbetare.
vi har inte tid att vila, utan vårt motto är ju att så många som möjligt ska få höra Guds ord, så många som möjligt ska få höra evangeliet och få chansen att få möta vår frälsare Jesus Kristus. Och det är det. Det är därför vi gör det här. Du gör det här utanför ditt jobb som många alla andra gör. Liksom. Och det är det vad vi längtar efter. Att så många som möjligt ska få lära känna Jesus. Och sen får vi den här eviga vilan som vi alla kommer träda in på. Jag vet inte om vår chef är redo att flika in. Är han det? Ja, det är han. Han är alltid redo. Ja. Nej, det är väldigt spännande ikväll att bara höra på de ting. Det är, alltså, du sitter hemma och du ser inte hur mycket Vision Sverige betyder till många. Vad Zoran delar, vad Marco delar, vad Rickard Lundgren delar. Att vi påverkar forskjelliga områden i svensksamhället. Och för mig, det betyder så mycket att den lilla frö som startade 7-8 år sedan, vi kände ingen. Nå vi gör att församling kan starta funktion evne möte, att vi att en annan församling ni passar på en vandra eller folk träffar Herren genom det arbetet. Jag ville bara huska den historia i Bibeln när Zoran, när den gutt som följde Jesus och Jesus undervisade och han hade bara 5 bröd och 2 fisk. Det var väldigt lite. Jag vill säga det var en visuellt måte som det är 5 bröd och 2 fisk och det var sin matpacke. Vi har i Norge här, du må ha matpacken och du kan gå ut, du må ha en och spisa. Så det lilla gutt har bara 5 bröd och 2 fisk. Och det är bara det allt vi har, det han har. Och då när Jesus började undervisa, det är en fantastisk undervisning och Jesus bara snackade och snackade, flott undervisning. Men då de kom till han sa, du Jesus, folk är sultna. Nå, de må bara sända dem väck så de kan gå och köpa mat. Och då Jesus säger till dem, nej, det må ge dem mat. Jag säger, är du gärn? Hur kan vi ge 5000 människor mat? Vi har icke kapacitet. Och det är många gånger vi följer akkurat samma. Hur kan vi klara och däcka 8-9 miljoner var enaste år på Vision Sverige? Det är så mycket pengar till att däcka alla de utgifterna. Men då Jesus säger till dem, det är ge dem mat. Och det är ju de gick runt, lär ungarna och de vet inte vad ska de göra. Men då den lilla Gud sa, jag har inte så mycket, men allt jag har, jag vill ge dere. Och då han gav sin matpacke. Och då när han gav sin matpacke, då de sa till Jesus, vi har inte så mycket, men allt vi har, vi ger till dig. Och då Jesus tog den lilla matpacke och multiplicerade detta till det kan alla. Och det är det tror Jesus vill lära oss. Tänk på den barn gick till mamman sin och sa, mamma, du lagt mat för ett barn. Men det är mat däcker 5000 människor. Det är säkert mamma väldigt, väldigt, väldigt överraskad. Och jag tror det är akkurat samma att när vi snackar om att ge till Vision Sverige. Så ja, men jag har bara 100 kronor eller jag har bara 500 kronor. De behöver så mycket pengar. Vad kan det betyda? Gör det stora skillnad? Ja, det gör det. För det lilla du ger, det multiplicerar och däcker mycket. Vi har gav mycket till Albanien sista uke. Och vi har inte tänkt på vad är behov? Nej, behoven är för Albanien, men den är igår, den är färdig. Men nu den här uke, den matpacka vi har, vi må dela det med varandra så Vision Sverige kan gå vidare. Och vi behöver 300 000 i ut september till att komma in i konto så vi kunde bara täcka vår utgifterna. Och det är inte så mycket pengar, men den enorm ting kan göras. Och tänk, hvis vi har 600 människor, ge en Nehemias mur, en 500 kronor var, då vi når målet. Eller tänk, 300 kan ge 1000 kronor, eller kanske 3000 kan ge 100 kronor var. Det är många som ser på kanalen nu, och du kan ge med glädje. Hvis du har en möjlighet, hvis du har en matpacke, du kan dela med oss en liten 100 kronor, 500 kronor, 1000 kronor, och då vi delar det samman så vi kan ge en skillnad. Och vi bara kör en sång under sången. Du kan ge din gave. Det är viktigt att Vision Sverige fortsätter. Så Zoran har sitt program. Så Marco har sitt program. Så vi har livesändning varje kväll. Sänder på arabisk. Men det avhänger av vi bygger
församlingen, den stora församlingen. Vi bygger Vision Sverige och står samman. Vi är så tacksam för de som allaredan gav. Det är många som gav allaredan och vi är så tacksam för det. Och vi vill ge dig bara en möjlighet till att vara en del av vad Gud gör i Vision Sverige. Så under sangen, om du känner att Gud lägger på ditt hjärta, du vill ge en gåva, swisha eller ringa kolcenter, det är öppen, eller vipsa på i Norge. Så under sangen, du kan ge och bara märka och skriva Vision Sverige, så vi vet att detta går till Vision Sverige. Och tillsammans vi gör forskjell. Jag är helt säker att himlen ser på oss och säger att detta arbete har en stor betydning till många människor över hela Skandinavien. Är det hos Oran? Absolut. Absolut, och det du säger, det kommer från ditt hjärta, och jag vet att människor gensvarar, och det kommer att gå bra, för att så många som är välsignade och de vill ge. När Gud rör vid människors hjärta, då gensvarar man på detta. Jag är helt säker på att vi kommer att klara budgeten för september månad. Det är några dagar kvar, Jesus kommer aldrig för sent. Så varsågod, om ni känner för det, om ni vill, lägg in din gåva på Vision Sverige och var välsignad. Tusen tack för Sofia, jag sände 100 kronor och det är en liten matpacke, så vi har tro på det. Och det är som sagt, det kan vara 50 kronor, det kan vara 500 kronor, det kan vara 5000 kronor, vad Gud lägger på ditt hjärta. Din lilla paket, matpaket för lilla barn, kan göra stor skillnad in i Vision Sverige arbete. Amen. Då går vi över till en låtsång, sen är vi strax tillbaks. Tack så jättemycket för din gåva, och tack att du står med oss och hjälper oss att bygga den här andliga muren runt omkring Vision Sverige. För vi behöver dig. Vi behöver människor som står med. Det är inte viktigt med just 500 kronor, men det är viktigt att du köper en andlig sten och du är med i anden. Och då är det så, vi är så tacksamma för att ni som nu står med oss in i Hemjas mur, som liksom bygger detta med oss och ser till att vi får en fast inkomst månad för månad. Tack vare det Jesus gjorde så får vi omfamnas av Guds oändliga kärlek. Jag vill bara uppmuntra dig att det är en ny tid i vårt land. Jag är så övertygad om att Gud rör vid Sverige, rör vid vår nation på ett sätt som vi inte tidigare har sett. Där vi förbereds för en tid som är ny, där Gud utgjuter av sin ande över vårt land. Och jag vill bara uppmuntra dig att resa dig, för att det är tid nu. Gud rör vid människor på gatorna, Gud rör vid sin församling, väcker sin församling till att älska honom med hela sina hjärtan. Vi är ute på gator, vi är ute på torg och ser människor möta Guds kärlek. Guds hjärta för människor på stan är så otroligt att få se. Förra året så var jag ute på Visbys gator och fick möta tre ensamkommande killar som satt på en bänk. Och så gick jag fram till dem, berättade om Jesus, frågade dem om det var någon som hade ont i sin kropp. Och mitt i det här samtalet så sa den ena killen att han hade reumatism, att han hade kronisk smärta, jag tror det var kronisk, men smärta som var konstant från hans höfter ner till fötterna. Och så sa jag att Jesus är den som läker, han är din läkare. Frågade om jag fick be för honom, och så la jag mina händer på hans ben. Och under den här bönen så började han uppleva hur kraft gick från hans höfter ner till fötterna. Och hur sen knäskålarna började röra sig, och hans vänner runt omkring kom och kände på hans knän att oj, vad är det som händer? Och så reste han sig upp och kände, och allting hade försvunnit av smärta i hans kropp, och han var hel från reumatism. Och efter det här så kom hans andra kompis fram och så sa han så här: du, jag har ont i min rygg, kan du be för mig? Så fick jag be för hans rygg, och hans rygg blev hel. Och sen så kom den tredje kompisen fram som hade fått se det som Gud gjorde. Och så sa han så här att jag har inte ont i min kropp, men jag har ont i mitt hjärta, kan du be för mig? Och så fick vi be för honom, och han fick möta Guds frid och Guds kärlek. Gud är ute efter människor, han är ute efter sina barn på varje plats där vi går fram. Var frimodig, den helige ande går med dig, du lever fylld av hans kraft. Så gå fram i stor frimodighet, skörden är mogen, det är tid för Sverige.
Varmt välkomna tillbaka. Jag ser att det är flera som är inne och skriver att vi ska be för familjemedlemmar som ska få möta Herren och ska bli frälsta. Och det är ju det vi också finns för här. Vi tror ju verkligen på att Gud berör människors liv genom skärmen. När man ses face to face. Det spelar ingen roll, bara man liksom ber för människor som man... man lägger fram människor i Guds händer och Gud kommer verkligen beröra. Det är vår tro. Och det har både jag upplevt och mina kollegor, Soran. Är du med? Ja, och Gaudat, vad bra. Ja, men det är fantastiskt att se att människor... För jag tycker att det är så roligt när folk skriver in och vi tillsammans ber för vad folk liksom skriver in. Om det är sjukdomar, om det är människor som ska bli frälsta bland släktingar och vänner och allt vad det är. Där vi tillsammans står som en familj och bär upp de här människorna. Det är så himla viktigt. Jo, ja, det är det. Soran, vad har du på hjärtat att dela med? Jag lyssnade på Cornelias vittnesbörd och det är det som är fantastiskt ord på svenska. Frimodighet. Ja. Och det är ju, man är fri, man är modig och man är het. Det är ju så bra att man är verkligen fri i Kristus och modig. När man vet vem man har med sig, vem bor i dig, då är du modig och du är verkligen het för Herren. Och då måste man visa detta genom att lägga sina händer och tala till människor. Det är ju, folk är öppna idag för att man pratar med dem. Jag vet inte hur det är på östkusten, men på västkusten, Göteborg, du kan bara ställa dig bredvid någon och börja prata och du får någonting tillbaka. Så att det är underbart att främmande folk kan prata med varandra och det går. Det verkligen går. Så jag blir så uppmuntrad av det som Cornelia delar. Och det är det vi uppmuntrar varenda gång på Vision Sverige, be för folk. Öppna din mun så kommer den helige ande att använda din mun och dina tankar, dina ord. Och om du inte vet vad du kommer att säga så den helige ande kommer att tala genom din mun, använda dig. Och vi såg också att det är möjligt att ungdomar ska börja, att det är möjligt att äldre ska börja. Vi är en sån härlig blandning på Vision Sverige och det är vår styrka. Och Gaudat har också en fantastisk story bakom hur Gud kan röra vid människor. När han inte kände någon i Sverige för många år sedan. Men nu, så en efter en efter en. Nu har du mer vänner i Sverige tror jag än i Norge kanske. Ja, det är helt otroligt. Ja. Men jag ville bara tacka under sången, eller under egentligen Cornelia inslag, där flera som gav och responderade med din lilla matpacke. Vi är så tacksamma för det. Det är, jag tror också evangeliet, det är kopplat mellan du ber och du gör. Det är bägge två samtidigt. Vi ber för folk och så vi ger från vad vi har och Gud ser på vårt hjärta och delar och är detta. Jag ville bara tacka Carlson, han skriver välsignelse och fortsättelse. Och 500 från Margrethe, 500 från Carl Olof, 1000 från Erik och 100 från Sofia och 500 akkurat nu kan från Kristine. Så tusen hjärtligt tack att folk bara ge och stå med oss i kanalen. Du ser frukt som går i den här kanalen dag och natt. Vi är en församling som jobbar 24/7 med att sända Guds ord med frimodighet. Det är många som kanske tör inte gå till kyrka, men och de är rädda och massa grejer i deras huvud, men de sitter hemma och de har deras mobil och de hör genom mobil Vision Sverige dag och natt och då deras ond blir uppbygget och det blir förvandlat. Så vi är så tacksamma att deras står med oss. Du ser frukt och du ser att Gud gör något konkret och vi är i denna uke vi vill bygga kanalen så kan vara röst utan kompromiss, utan bara vi går på höger eller vänster, men vi bara presenterar Jesus till det svenska folket. Amen. Amen. Det är så viktigt. Vi kommer göra så att vi kommer få in en till gäst.
alldeles strax. Så jag får tacka för er just nu. Vi går över till en lovsång. Och så kommer vi få in en ganska ny programledare som har börjat här på Vision Sverige. Så stanna kvar. Hej, tillbaks här till rutan. Jag tror att Gaudat och Soran är kvar innan vi går över till Silvia här. Ska vi se. Eller... Ja, precis. Hallå, hallå. Ja. Nej, det är bara, jag hoppas att Zoran fremdeles är med oss. Mm. Men det är så fantastiskt att se att vi har folk med oss. Det är hjärta för kanalen, hjärta för huset. Det är så viktigt. Och den bilden med matpacke, att du delar vad du har. Det kan hända att du har 100 kronor, du har 500 kronor, du har 5000 kronor. Vi vet vad slags fem fisk och två bröd, eller fem fisk och två bröd, vad du har. Och då när du bara delar dem, då de multiplicerar. Och tänk att den unge gud går till mamman sin och säger, mamma, jag hjälper Jesus till att genomföra mirakel. Det är inte bara Jesus som gör det, men det är jag som gör detta. Och när du sänder din gåva till Vision Sverige, du också är med som en del av att hjälpa Jesus till att ha mirakel in i Sverige. Jag har stark tro att Vision Sverige gör mirakler var ensa dag in i Sverige. Det kommer massa dåliga nyheter, det kommer massa tuffa nyheter om Sverige och det är vanskligt. Men mitt in i detta, vi ser att det är lys, det är hopp, det är Gud för att göra förändring att en muslim hör på Vision Sverige och blir förvandlad i Västerås. Det kan mycket nyheter, men det sker här i den plattformen. En som är med droger och bara miste lyst till att leva och se på Christer Rorshavn som har snackat i Sverige Live, så han blir väldigt uppmuntrad och ringer och blir frälst. Alla de starka historier, det sker på grund av den plattform sände Guds ord med lys var enaste dag. Och det är fantastiskt och jag ville bara uppmuntra dig. Inte tänka att det är lite, det är stort, men tänka vad kan jag göra till att vara en del, till att visa stötta, till att bygga och bära den plattform samman med mina syskon och bröder. Vi är det enaste kanal i Sverige som vi har fargerika människor. Vi har programledare från ålder, från Donna Bergagård som är 85 till en ung kille som är 23. Och det, vi gör detta för att vi reflekterar Guds kärlighet med alla farger till det svenska folket. Etnisk svenska, somalare, arabiska och farsi. Och vi ser frukt kom var enaste uke. Det finns inte en uke utan att vi får en e-post och säger tack att det finns. Be för min barn, be för min kone, be för min far. Och det är bara idag så otroligt välsignat att vi står på en stark tjänste som Gud önskar och välsigna och bruka i Sverige idag. Amen. Och det som du också nämnde här, det finns ett liksom mångfald av program som har spelats in och liksom språkprogram som vi sänder och det är fantastiska nu också där vi kommer börja med ungdomar som kommer att bära den här kanalen på ett visst sätt. Jag tycker att det är fantastiskt att vi får göra så många olika saker i programmet för att nå ut med evangeliet. Det är helt fantastiskt. Och jag tycker också att det är så kul att det är så många som liksom sår in. Att det är så många som verkligen bär den här kanalen och som tror på den här visionen. Det är helt fantastiskt. Ja, och det är bara akkurat ikväll, eller idag, vi fick 14 givare som gav en gåva till Vision Sverige. Och vi är så tacksamma för det. Mm-hmm. För oss det betyder väldigt mycket. Ylla med 200 kronor. Kristina med 500. Var enaste namn av deras står med oss och bygger kanalen vidare. Och vi upplevde det stort att tillsammans vi bygger kanalen. Staten ska lika betala en krona. Världen ska lika dela med detta för idag de vill att vi förändrar evangeliet. Men det är Guds folk som bygger den kanalen så Guds ord går rent till många människor. Och till att nå många människor med evangeliet. Och Guds ord är väldigt konkret, aldrig kom tillbaka tomt. När vi sänder Guds ord, och det är den evangelist av idag, världen är, det är TV. Vi sänder Guds ord, och där vi har tro att den kom tillbaka, enten vi ser det eller inte, med stark
med stark höst. Och vi vet att vi höste själen till frälse. Amen. Amen. Ja, men då fortsätter vi bara be för det här. Att, att, ja, men att fler och fler liksom bär upp den här kanalen, verkligen. Så att vi liksom kan fortsätta göra det vi gör via Vision Sverige. Jag tror att vi kanske strax skulle vara redo att ta in vår andra gäst. Men vi får se om vår tekniker vill lägga in en promo eller någonting innan. Så där, då ska vi se om vår... Jag vet inte vilket nummer av våra gäster det är, men vår nästa gäst är inloggad. Ska vi se här. Hej Silvia! Hej! Hejsan! Vad roligt att se dig! Detsamma! Det var länge sedan nu. Du ja, var här var i det. Studion. Ja. Precis. Ja, jätteroligt. Silvia, nu, du har varit här som gäst några gånger. Ja. Ja. Men nu ska du faktiskt börja och vara programledare. En av våra alltså välkommen till gänget. Men tack. Ja. Det är så kul. Så verkligen, jag är så tacksam och glad. Och det känns så spännande att få vara en del av gänget. Ja, vad härligt. Ja. Men och jag ska bara ställa lite frågor här, Silvia. Ja. Du kom ju som gäst ett par gånger hit till Vision Sverige, eller hur? Precis, ja. Visste du någonting om Vision Sverige innan det, eller hur kom du i kontakt med Vision Sverige? Jo, men först, jag satt och tänkte på det precis nu faktiskt. Ja. Och jag tror att första gången, då var Zoran i Örebro, för jag bor i Örebro. Mm. Och så skulle han hålla i något som heter Segerpilen. Just det. Och då var jag där tillsammans med min man. Och vi vittnade om ja, vår väg och... fram till upprättelse och så. Så det var första gången jag kom i kontakt med TV Vision. Och det är kanske 3 år sedan tror jag. Mm. Och så efter det så blev det ja, flera gånger och lite ja. Mer. Mm. Ja. Men alltså från den dagen då du träffade Zoran då, som han, då var det han som presenterade er till Vision Sverige genom Segerpilen. Men hade du, följde du då Vision Sverige? Kollade du på programmen eller hur var det? Ja, efter det, ja, absolut. Mm. Absolut. Ah. Okej, okay. Ja. Fantastiskt. Ja, för innan det så... Jag tror inte att jag visste så mycket om TV Vision. Mm. Och sen var man där och det var ett härligt gäng. Och ja, man känner verkligen hur människorna som jag träffade då brann för Jesus. Så det blev... Ja, man blir nyfiken och vill veta mer. Sen var du här i Stockholm, studion. Precis. Ja, precis. Några gånger. Ja. Jätteroligt. Men hur kommer det sig att du... vad hände liksom när du varit tillfrågad om att kanske få vara programledare? Vad var det som hände? Hur kom du in i det? Det var så här, förstår du. Att jag tror att det är 2 år sedan. Ja. Mitt i sommarkonferens, Frihet har ett namn. Då... var det 3 predikanter från Örebro som skulle till Norrköping och predika i den konferens. Och då vet jag inte riktigt vad som hände med just den person som skulle vara programledare den kvällen. Men jag vet inte om den blev sjuk eller om det hände något. Jag vet bara att i sista minut fick jag frågan från en av de predikanterna från Örebro. Han bara utmanade mig, Siv, skulle du kunna tänka dig att vara programledare? Jag tror det var typ dagen innan han frågade. Ja, och just då hade jag var i en period där jag ville att jag hade bett Gud att han skulle utmana mig på olika områden, att jag skulle liksom våga prova på olika saker och växa i liksom det han har för mitt liv. Då tänkte jag säga, jag kan inte säga nej. Så jag tackade ja till det. Och så var jag i Norrköping och var programledare den kvällen. Så jag tror det började lite. Det är 2 år sedan. Okej. Okay. Men har du varit programledare nu i 2 år? Eller var det bara så att det var det som var starten bara? Mm. Precis. Det var det tillfället. Och sen, ja, för att göra det en lång historia lite kortare. Ja. Då kom frågan första gången. Men där och då var det lite svårt för mig. Att kunna ta det ansvar lite mer och lite oftare. Så ja, det blev inte rätt tillfälle eller vad man ska säga, rätt tid.
Men i somras så träffade jag både Zora och Gaudat på Nyhemsvecka. Och då kom både längta tillbaka, eller man tog kontakt lite mer. Och så kom frågan i somras och jag sa, men nu är det dags, nu kör vi. Jag förstår. Ja, vad härligt. Men det är i alla fall jätteroligt. Ja, men det är jätteroligt att ha dig med, verkligen. Ja. Och se hur Gud kommer liksom utveckla det här liksom, i ditt liv, i ditt privata liksom, vandring och så. Ja. Men vad känner du att Vision Sverige har fått betyda för dig? Men jag tänker så här. För mig, det som betyder det att man kan både vara med i det Gud gör i landet, men också se att det är så många fler som bär på vittnesbörd, som bär på en längta, att man går ifrån en liten värld till en lite större värld. Och få se människor som brinner för Jesus och vad de gör och höra deras liksom berättelse och vad de brinner för. Att kanske en tuff dag bara lyssna på någon som delar någonting eller någon predikan från TV-vision. Att det alltid finns där tillgängligt. Ibland behöver man bara en uppmuntran. Ibland behöver man bara gemenskap. Och man kan få gemenskap på det sättet också. För det sker i anden. Ja. Så det betyder mycket. Jag tror inte bara för mig, men för många troende människor. Som kanske kan känna sig ensam i sin vandring. Så ja. Ja, verkligen. Tror du att... vad tror du att Gud liksom har lagt på ditt hjärta vad gäller det här nya steget då? Liksom vad känner du att Gud liksom, vad du kan komma och tillföra med liksom i det här nya steget? Ja, vad jag kan tillföra, det var en lite svårare fråga. Eller Gud genom dig. Men jag tror, det är så här. Ja. Silvia här är en människa med många fel och brister, men en sak har jag. Jag vet att jag var förlorad och så fick jag möta Jesus. Och det som han har gjort i mitt liv kan han göra i andras liv. Så det är det första. Mm. Jag älskar Jesus. Jag vill förmedla den kärlek och ge hopp till människor med mitt vittnesbörd och människor som jag känner som kanske vill dela av sina livsvandringar med Jesus. Att ge människor lite hopp, att visa dem att det aldrig kört. Att Gud är den som aldrig ger upp en. För så upplevde jag under många år att Gud hade gett upp mig. Mm. Det fanns ingen hopp, förstår du? Men... ja. Sen mötte han mig och jag tror att det är många som har tappat hoppet. Ja. Och det tror jag att jag kan bara vittna om. Och ge hopp till människor att det finns hopp för alla. Det finns en räddning. Amen. Så det är det första. Och sen tror jag att bara att man får dela av det Gud gör i människors liv, mitt i vardag. Det är också viktigt. Det behöver inte vara stora saker, stora predikanter eller människor som har gjort massa grejer. Det kan vara en, som jag hade sist, en 5-barnsmamma som lever med Jesus mitt i vardag, som kan visa att det du gör här och nu, det är viktigt för evigheten, för någon annan människa eller för ditt eget liv. Ja, men verkligen. Och jag tror att många utav våra, du vet, Sverige Live-konceptet är ju väldigt, väldigt alldaglig. Alltså, man sitter i de här sofforna och så har man helt vanliga människor som bara kommer hit och bara berättar om sina liv, liksom från sin vardag. De som kanske har haft extrema liv, liksom... du vet, så här, levt i väldigt tung kriminalitet eller du vet, så här, suttit inne och så vidare. Fått möta Jesus och man ser den förvandlingen
och så vidare. Och sen har du de som är kanske lite mer, har haft lite lugnare liv, men också där får möta Herren. Men att, menar att det är så blandat, men ändå urplockat från vardagen. Från, från det här mitt vardagliga liv. Liksom. Hur hanterar jag min relation med Herren på en vardag? Som du sa, du kan vara helt upptagen, fembarnsmamma eller vad det nu kan vara. Men att man väljer att leva för Herren varje dag. Och det är faktiskt hopp. Det är hopp om att man inte står själv. Liksom. Det är så himla viktigt, ja, verkligen. Ja, och jag tänker det här att man bygger upp varandra. Det är därför vi finns. Vi är lemmar i en och samma kropp. Så vi behöver varandra. Och det tror jag också är viktigt. Och något som vi kan göra tillsammans här i TV-vision. Att vi kan bygga Kristi kropp. Vi kan uppmuntra varandra. Vi kan finnas där för varandra. Man gör det på olika sätt. Ja. Vi gör det här just nu genom skärmen och TV. Men man gör det på olika sätt. Och alltid tänka att ja, men det jag gör här. I kärlek till Gud framförallt. Men också i kärlek till hans kropp. Till hans församling. Det kan vara till hjälp för en människa. Eller för många. Ja. Det är vår tro. Verkligen. Det här är vår tro. Att så länge vi kan nå ut och nå en människa varje kväll. Det skulle vara liksom. Det skulle liksom vara helt, helt fantastiskt. Alltså jättestort tack Silvia att du kom in här. Jag vet inte om du har något sista ord du vill liksom dela eller så. Men jag kan bara säga så här. Ja. Och det vill jag också säga lite snabbt om jag får några absolut. Minuter. Ja, ja. Jag hörde mycket att ni har ungdomar, att vi har ungdomar på våra hjärtan. Ja. Och det är också någonting som jag har känt nu en ganska lång tid att ungdomarna behöver få en plats i vårt land. Ja. För att jag har själv en ungdom hemma, han är 21. Och jag ser på honom och på hans vänner att det finns en sån längtan efter mer. Och en längtan efter att nå den generation som är nu. Mm. Att hjälpa dem att komma liksom igång med livet med Jesus, att visa att det finns ett annat liv man kan leva. Så det har jag verkligen på mitt hjärta och jag är så glad att vi får vara att vi får göra det tillsammans. Ja, och det här går ju hand i hand med en tydlig profetia skulle jag egentligen säga, att både Gaudat och Marco fick det här väldigt, väldigt starkt under en bönekonferens. Och sen nu, jag pratade innan för en stund sedan med Rickard, han kände också en sån glädje för att det här är verkligen det som brinner i många hjärtan just nu. Och sen nu säger du detsamma, att du har känt ungdomarna på hjärtat. Och det är helt rätt. Ja. Jag tror att vi är helt synkade i vad Gud har planerat att vi ska göra nu framöver. Och jag vet inte om du hörde det innan, men vi nämnde idag att nyårskonferensen kommer att vara totalt bara ungdomar som kommer att predika genom hela nyårskonferensen. Så det är jättekul. Och det känns som att vi är i linje med vad Gud har lagt fram för oss, verkligen. Amen. Amen. Tusen tack Silvia, tack för att du kom med. Och varmt välkommen in till den här familjen. Och så vi kommer ju ses fler gånger. Absolut, det kommer vi göra. Vi hörs. Guds välsignelse. Hej. Gud välsignelse. Hej då. Detsamma. Hej, hej. Jag undrar om Gaudat är inne och vill ge en uppdatering också. Ja, det är bara det som jag har på hjärtat mitt nu. Att tänk, hvis vi tänkte 10 år sedan, det ska finnas en svensk kristen TV som har folk från Brasil, från Egypt, från Kroatien. Romani folk från Sverige, från Norge, från Storbritannien. Jag tror vi nästan har 10 nationaliteter inne i Vision Sverige som tjänar det svenska folket. Det kunde jag bara säga, jag är från Afghanistan, från Iran. Jag kan bara nämna alla det, jag vill inte bara glömma något, men vi har över 10 nationer inne i den lilla staden som tjänar Sverige. Och jag tror det är profetiskt ord. Fra Isaiah 61, nationer kommer och ska tjäna dig. Och det är, vi är så tacksamma att vi är en del av detta. Och vi är så tacksamma att vi tillsammans
vi gör skillnad in i Sverige. Och den bilden jag har fått med dig idag, din matpacke, du kan dela din matpacke, den lilla du har, så vi kan mata tusenvis av människor varje ensam dag. Den 500 kronor du sänder, den 1000 kronor du sänder, den 50 kronor du sänder, det är en del av en älv av vann som går och ger vann till många människor över Sverige. Så jag ville bara uppmuntra dig ikväll, och det vi gör det tillsammans, att du kunde kanske ha din Swish med dig och vi kan ha en fälles. Det har jag lärt från Donald många gånger, gör det, att vi gör en fälles Swish, att vi tillsammans vi gör något konkret ikväll. Du hörde om vad är Vision Sverige, vad betyder Vision Sverige för Zoran, för Marco, för Rickard Lundgren, för Silvia, för mig, för Edoxia, för tusenvis av människor ute som vi når till många människor. Vad betyder Vision Sverige? Det betyder enormt. Det betyder för mentally handicapped folk, det betyder för invandrare, det betyder för Albania, det betyder för många som hör evangeliet var eneste kväll. Men ikväll, Vision Sverige behöver dig. Väldigt konkret. Det är denna uka, sista uka i månaden. Vi må bara samla allt vi kan så vi kunde nå folk med evangeliet. Och det är konkret handling att vi behöver 300 000 till slut av månaden. Och vi tror att Gud är med oss. Och vi tror att Gud har behag i detta, vad vi driver med. För folk blir frälst. Det är det viktigaste. Folk blir helbredet. Och vi ser att folk blir räddet från helvete, från mörke och kom till Guds rike. Så du kanske är den lilla gutt som ska dela sin matpacka med oss ikväll. Det kan vara 200 kronor, 100 kronor, 500 kronor, 5000 kronor, det vet jag inte. Men det är du som bestämmer själv. Och visst du går till Swish, och det numret är 123-218-0743. 123-218-0743. Du bara skriver Vision Sverige. Gud vill singa det, eller bara Vision Sverige VS. Och bara lägga den lilla fisken eller den lilla bröd som du ville dela med oss ikväll. Och det kan vara 50 kronor, 500, det spelar ingen roll. Att du är med. Du är med till att nå ungdom med evangeliet. Du är med till att nå invandrare med evangeliet. Du är med till att nå svenska folk med livesändning varje kväll. Och då du kan skriva din och då skriver pinkode och Swish, det kom till kontor vår, och då vi är tillsammans förväntar en mirakel som sker när Jesus kommer in och gör en skillnad. Så jag ville bara uppmuntra dig till att göra det. Och om du är i Norge, du kan ha 22 10 11 22 10 11, och vipsa en gåva till Vision Sverige på 22 10 11. Tusen tack för oss, tack för gåva. Vi är så tacksamma med de 2500 människor som ger oss, stöttar oss var enaste år. Detta är stort. Det är väldigt stort. Vi startade 2016 med 3 stycken. Och nu vi har en stor familj av Vision Sverige som vi är väldigt glada i, med den familj som stöttar och bygger kanalen tillsammans med oss. Så vi kan få en sång under sången. Du kan ge den gåva, och då vi kan tillsammans dela vår matpacke och välsinga tusenvis av människor med evangeliet. Jesus till hela Sverige. Ja, alltså ikväll har ni ju fått höra många utav de som arbetar i kanalen. Alla mina kollegor, om det nu är min chef. Alla mina kollegor som programledare eller tekniker. Eller jag är tekniker i och för sig. Och min andra tekniker här, Henrik, såklart. Men en sån här kväll där man bara pratar om Vision Sverige, vad det har fått betyda för Sverige. Och vad vi som jobbar känner och tycker om den här kanalen. Och även massa vittnesbörd, vad Herren verkligen gör genom den här kanalen. Nu har jag en till kollega, Sofia Rydén, ska se om hon är uppkopplad. Hej Sofia! Men hej Roxia! Och det var länge. Det är samma. Det var nog länge sedan jag såg dig liksom face to face. Ja, men du, jag är så glad att se dig på den här sidan kameran, inte bara bakom. Jag brukar ju inte vara på den här sidan av kameran, som sagt. Nej, men nej. Det är så kul! Du gör det så bra! Men tack Sofia! Hur mår du? Ja, men jag mår jättebra. Ja, härligt. Och du, jag vet inte om du har hängt med lite om kvällen här. Jo, jag tittade lite ikväll. Ja. Mm.
Ja, men, jättebra. Ja, jag tänkte ställa en fråga, samma lite som för Silvia. Hur kom du i kontakt med Vision Sverige? Det var en kille här som bor i Vetlanda också som berättade om, han brukade filma lite tror jag, eller om han hjälpte till lite på kanalen. Så berättade han om kanalen för mig och så tipsade han väl att, ja, om jag tror att han tipsade någon, om det var Soran kanske, att jag kunde vara med på något program. Och så hörde väl Soran av sig och så började det på den vägen. Mm. Men visste du någonting om Vision Sverige innan det? Nej. Nej, ingenting? Det visste jag inte. Nej. Nej. Men jag antar att du kanske kom som gäst ett par gånger innan, eller? Ja, jag var ju gäst då, så de intervjuade mig och så delade jag delade lite Guds ord också. Och sen har du även spelat in en hel serie, det minns jag. I alla fall här hos oss i Stockholm. Ja, ja men precis. Ja. Så det har jag gjort några gånger. Och så, det gjorde jag några gånger. Jag var ju både i Göteborg och så var jag i Stockholm också. Men nu... Och sen blev det ju Norrköping. Precis, nu är du programledare i Norrköping. En av programledarna. Ja. Ja. Men vad tycker du Vision Sverige har för... Liksom, men hur känner du att Vision Sverige har ett inflytande idag, liksom i samhället eller bland kristna eller okristna? Vad känner du att Vision Sverige har för roll? Liksom? Ja, men jag tycker Vision Sverige har ju en jätteviktig roll för varje gäst som man har med sig. Det kan ju vara vanliga svensson som bor någonstans liksom, i Sverige. Och när de är med så har ju alla de vänner, både kristna och icke-kristna vänner. Och då bjuder de ju in till alla sina kompisar på Facebook till exempel att nu är jag med på Vision Sverige, titta. Och så tittar ju mängder av människor, kristna och icke-kristna, på programmet. Och så får de höra evangeliet, så får de höra om Jesus. Och det kanske är första gången som de har hört på det sättet. Och man är hemma, det är ingen annan som ser. Det är kanske större steg att gå till en kyrka. Men hemma är det ingen som ser att jag tittar på ett kristet tv-program och kan följa detta varenda dag. Det är ju helt unikt, det är ju helt fantastiskt tycker jag. Att det finns. Och sen för en annan som är, eller för alla som är kristna, vilken uppmuntran att hemma kunna liksom slå på. Och man kan få uppmuntran i vardagen med undervisning och med lovsång och trostärkande liksom vittnesbörd. Och få hänga med vad allt vad Gud gör liksom idag. Inte bara liksom vad han gjorde för 20 år sedan. Utan vad händer just nu idag. Det är så häftigt att få följa och vara med om. Så för mig, alltså för mig personligen så betyder det jättemycket att kunna få den här inputen varje dag i hemmet. Men också för vänner som man har. När man kan dela liksom att nu är det här och det här på Vision Sverige. Och så kan man gå och titta. Så kan vänner följa. Det är ju fantastiskt evangelisationsredskap att nå ut med i Sverige idag. Så jag älskar ju Vision Sverige. Sen är det så roligt att få vara en del av det. Att vara med, en del, en pusselbit. Att vara med och ha program. Det är ju jättekul att få den förmånen. Ja. Jag älskar det. Jag tycker det är jätteroligt. Ja, jättekul att ha dig med, såklart, i gänget. Men jag tänkte fråga, vad får du för respons från tittare och sådär? Får du någon liksom så här privat respons eller får du höra om vad folk säger om Vision Sverige? Alltså runt omkring dig? Ja, men jag hör, ja, man är ju i lite olika sammanhang sådär. Och så bara, men jag känner igen dig. Ja, men det är du som är med på Vision Sverige, sådär kan man säga. Och så säger de, ja, men vi tittar på det varenda kväll. Vi tittar på det, väldigt många tittar på det varenda kväll. Och att de uppskattar kanalen väldigt mycket. Jag tycker att kanalen är jätte, ja men vad ska man säga, alltså fräsch och liksom up to date. Alltså det är verkligen toppenkanal. Det är en spår som hör jag av många som säger. Och det är jätteroligt att höra. Ja, alltså jag personligen vet också att många höjer det här liksom påslaget hela tiden. Nästan från morgon till kväll i och med att det är ett liksom rullande schema. Det finns olika program som sänds under dagen, undervisning och så vidare. Men sen på kvällarna så är det en sån här livesändning där många gäster brukar sitta på soffan och bara liksom prata rakt ur från deras privata liv och så vidare. Så att det är därför det blir så himla verkligt. Det är så nära. Ja. Och sen så sa du någonting Sofia där att
För många som kanske har en stabil relation till Herren så är det här ganska skönt att bara ha någonting som bara finns där hemma liksom i vardagsrummet, som dagligen bara pratar Guds ord egentligen. Alltså att du hör lovsång, du hör ordet predikas, du känner liksom Guds närvaro i ditt hem, så att det liksom bara är där i bakgrunden, och det är ganska behagligt. Sen så har du också de här, den andra biten där folk kanske inte är så kyrkliga, har inte en privat relation till Herren, men det är så enkelt att bara slå på och lyssna istället, som du sa, istället för att ta sig till en kyrka, vilket är väldigt, väldigt bra, men det kan vara svårt som ett första steg. Det här blir ganska enkelt, lättillgängligt att bara liksom, men få ren liksom evangelisation eller ren gospel, som man brukar säga, in liksom i rutan här och liksom få ta del av det, tänker jag. Mm. Det är väldigt enkelt. Mm. Det är bra. Det är bra. Ja. Ja, men det är ju det. Det är ju bra. Det är enkelt. Vad känner du att känner du att det finns någonting som Vision Sverige behöver göra, eller någonting nytt som ligger på ditt hjärta över Vision Sverige? Nej, men jag blir jätteglad att höra att det ska vara nyårskonferensen och bara ungdomarna ska hålla i det. Alltså det var yes, ja, helt rätt, helt rätt. Jag blir jätteglad att höra det. För att det är så lätt när man håller på med någonting, och som vi som är, du är inte gammal, men de som är lite äldre, att ja, men vi tycker det är så roligt, så vi håller på här nu liksom, för vi tycker det är så roligt själva att hålla på. Och så glömmer man att släppa fram den unga generationen. Och så missar man det. Och så helt plötsligt så är de gamla, så har man inte liksom släppt fram dem. Och så kanske många har liksom tappat sugen, för att man fick aldrig komma fram. Men därför är det så bra att satsa på den unga generationen. Att de får, jag menar, växa sina gåvor och få tränas och få utvecklas. Och att de kommer fram, verkligen. Mm. Och så kommer det ju spridas till den unga generationen ännu mer då, Vision Sverige. Så att fler kommer titta och lyssna på Vision Sverige, få upp ögonen för Vision Sverige. Ja. Men visst jobbar du, Sofia, du jobbar ju med barn och ungdomar, vad jag förstår. Visst var det så, eller minns jag? Mm. Mm. Ja. Men alltså, jag tänkte, ja, jag gör ju det. Ja. Och du är ju i daglig kontakt med unga, den unga generationen. Alltså, jag vet att vi alla vet att det är en väldigt, väldigt tuff tid idag i samhället och hur allting utvecklas. Men hur känner du när du är i kontakt med de här barnen och ungdomarna? Finns det en längtan till någonting mer äkta, eller är det bara liksom, hur upplever du den kommande generationen? Alltså, om man tänker då de kristna ungdomarna, där finns det ju en hunger. Jag vet, nu förra veckan då så har jag kontakt med en kille bland annat. Han bara, Sofia, vi måste ut och evangelisera. Vi måste ut och åka och evangelisera på McDonald's. Du, kan vi inte göra det? Ja, visst, det ska vi göra. Så skulle vi kolla när det gick och boka liksom, och kolla den datum där. Så skriva till mig. Ja, men nu är jag, han var på filmen här, Jesus Revolution, den här nya filmen. Och så skriver han till mig, Sofia, kan vi inte gå ut och evangelisera efter den här filmen? Ja, jag kan komma in då. Jag kommer in till stan efter den då. Så åkte jag in. Och så var det han och en tjej till som ville ut och evangelisera. Och först så åkte vi till en man som jag känner som bor i han är från Rumänien och bor i en enkel skruttig husvagn som har väldigt ont. Så vi åkte till honom och så bad vi för honom först. Och sen åkte vi till McDonald's. Och det var ju första gången som han och den här tjejen överhuvudtaget skulle liksom ha en typ evangelisation på McDonald's. Och när vi kommer dit så är det massa med afrikanska barn där som sitter. Och jag tänkte, vad är det här för något? Och så frågade jag en kompis när jag kände som var satt där. Och, ja, men det är ju Watutu. Då var ju det en grupp barn från Uganda som är här i Sverige på turné och dansar och berättar om Jesus över hela Sverige. Och då var de bara på genomresa till Vetlanda och åt på McDonald's. Och jag blev ju bara jätteglad, så jag bara, men vågar ni gå fram och prata med dem? Nej, det vågar inte de då. Men då, ja, men det gör jag det. Så gick jag fram och pratade med ledarna där. Och så frågade jag, kan ni inte sjunga en sång här nu när ni är på McDonald's och dansa? Jo, det kan vi göra. Så de åt upp sin mat, och efter de hade ätit så
så ställer de sig upp där inne på McDonalds och så börjar de sjunga och dansa om Jesus. När Johanna sett dem, de vittnar ju först om vilka de var, för det är föräldralösa barn. Och så har de fått möta Jesus och fått sitt liv förvandlat. Och det bara lyser ju Jesus om de här barnen. Alltså det är sånt glädje. Ja, man blir helt uppmuntrad när man ser dem, när man sjunger om Jesus. Och så står de där inne på McDonalds och dansar. Och du vet, all personalen och vi som var där, alltså de gjorde ju våran dag. Vi blev så uppmuntrade. Och hade inte den här killen legat på att vi måste åka till McDonalds, vi gör det nu ikväll. Så hade de ju aldrig sjungit på McDonalds, för de hade ju inte automatiskt, för de var ju bara på genomresa, de skulle inte ha ett möte där, utan de var ju bara på genomresa och skulle äta. Men tack vare att vi var där och vi ville berätta om Jesus, så sjöng ju de den här sången och vi fick ju liksom en pusselbit där. Så det var ju så jätteroligt. Och de här samma ungdomar då, de har varit så här, kan vi inte åka till, det finns en bibelskola utanför Aneby som heter Livskraft. Mm. Kan vi inte åka dit? För de har öppna möten på onsdagar. Mm. Kan vi inte åka dit och vara med där? Ja, men det gör vi. Så vi samlade ihop liksom alla som ville då, som vi kände typ runt omkring här. Mm. Så vi åkte ett gäng upp på bibelskolan och var med på en sån här bön- och lovsångskväll där. Och där, alltså det var så närvaro av Gud. Så jag fick ett sånt undermöte med Gud. Och vad kände hans kärlek så starkt. Och det var helt ljuvligt. Det var sådär, ja men, när jag var ung så var det ju mycket sådana möten. Och många sådana samlingar, ofta. Mm. Och så var det liksom, man fick uppleva det på nytt igen. Och man bara, ljuvligt. Ja. Det känns ju som att det finns någonting nytt som ligger över nu, känns det som. Jag vet inte om det har med... Det känns verkligen som att vi är i linje till vad Gud har för Sverige just nu och den kommande generationen. Och mycket känner jag har hänt efter den här filmen, Jesus Revolution, att det är någonting med ungdomar. Du vet, ungdomar är oftast så liksom sparkling. De har så mycket energi. De liksom är glöd och de vill liksom göra saker nu. Så det sätts lite mer press på den äldre generationen att verkligen hänga på och göra det som liksom krävs göra. För många gånger känns det som att nu sitter vi här och vi har gjort vårt och man är lite lat liksom. Men de här ungdomarna har faktiskt lite mer krut och det är lite det vi behöver anamma och få i oss lite, tror jag. Så det är helt fantastiskt. Det är så kul. Jag tror att vår tv-chef vill flika in här och säga någonting också innan vi liksom slutar. Vi har ungefär 2 minuter kvar. Vi får se om han är där. Nej, det är bara jag skulle säga att tusen tack för dig, Sofia, du står på och lagar programmer och alla de programledare. Det är en stor privilegium att vi står tillsammans i denna tjänste. Det är digital tjänste. Vi bor i olika städer på olika områden i Stockholm och Småland, Norrköping och Göteborg, överallt och i Norge. Men tänk, Gud brukar oss alla till att nå tusenvis av människor. Vi anar inte hur många som ser på oss ikväll. Kan vara 1 000, kan vara 10 000, vi vet inte. Sen om det är bara 100 människor som ser på oss, vi vet att Gud bruke oss som är inte perfekta, som är bara vanliga människor, men Gud bara välja oss och bruka oss till att välsigna andra. Det är en stor privilegium att vara en del av Vision Sverige-familjen. Verkligen. Ja, det är det. Ett jättestort privilegium att få göra det här tillsammans med alla fantastiska programledare. Vår tv-chef som vågar stå på Guds ord. När han fick den här galna idén att öppna i Sverige. Och man får liksom se, vi får bära den här frukten nu tillsammans allihopa. Jag är så tacksam, jag själv är jätte tacksam att Gaudat vågade tro på att jag skulle också komma in i den här kanalen för många år sedan. Men det är ett privilegium verkligen att få tjäna Guds rike tillsammans med allihopa. Och tillsammans med er tittare. Tusen tack för att ni står med oss och bär den här kanalen. Som vi har sagt då hela den här kvällen, att vi gör det här tillsammans och vi gör det här till ett jättevackert ändamål. Det är att
Vi vill att så många som möjligt i Sverige ska få höra Guds evangelium. Och det är det som är det viktigaste. Att människor ska få lära känna Jesus. Och vi gör allt i vår makt och allt vad vi kan göra. Med olika program och olika livesändningar och så. Skicka in era frågor, era böneämnen. Så läser vi dem och vi ber för dem. Ha en jättefin kväll och vi ses imorgon.